Men då så allihopa, välkomna! Kul att se att så många är här och att det är så många som håller på med CCS. Det här är ju Industriklivets nätverksdag. Vi ska vara här och nätverka med varandra och lära oss mer om Industriklivet, några projekt. Men även lite framåt vad en Industriklivet kan ta med sig från oss alla här inne. Jag har lite praktisk information till en början. Jag kanske ska börja och presentera mig själv. Carolina Unger heter jag i alla fall. Och kommer att leda er genom den här eftermiddagen och tvinga er att nätverka och träffa varandra. Några av er kanske har hört vår podd, podden Klimatpositivt. Det var några som har pratat lite här. Så där diskuterar vi väldigt mycket kring klimatpolitik och bio-CCS. Men nu är vi här, vi är hos Energimyndigheten och Industriklivet och vi har lite praktisk information. Här lite motsägelsefullt, men det är ingen vettig etikett här. Ni ska inte resa er när ni ska ställa en fråga. Det är viktigt. Ni har två sätt att ställa frågor sen. Det ena är genom Mentimeter. Och alla vet hur Mentimeter fungerar här, va? Eller är det någon som inte vet? Men om ni loggar in på Mentimeter och sen så kommer ni få en kod här av mig. Vi börjar med det. Så har vi det praktiska klart, eller hur? Titta, ni får använda mobilen här också. Det är hur bra som helst. Nej, men det är ett bra sätt. Ni kan både ställa frågor via Mentimeter och sen så får ni även räcka upp handen. Men när ni ställer frågorna får ni inte resa er, utan ni ska bara sitta kvar. Och så kommer det mickar från sidorna här och så tar ni tag i den och ställer er fråga. Har alla Mentimeter liksom uppe nu så jag kan säga den här koden? Eller? Ni är inte redo? Den står bakom också. Ja, men då så. Titta, den står bakom. Jag behöver inte säga den. Eller? 33 17 38 73. Så den behöver ni. Så de som kanske inte vill ställa frågorna rätt. Annars kan ni under presentationernas gång kan ni ställa frågor. Och sen så kan vi ta dem senare efter man har presenterat. Sen har vi färg på namnlappar som är viktigt. Alla som har en färg guld, eller hur, är på Energimyndigheten. Visa här. Och du kommer presentera dem härnäst här. Och sen det viktigaste som ni har här, det är ju det här kontakthäftet. Och i pausen så ska ni mingla och ni ska knyta nya kontakter. Och det här kommer bli ett absolut förhör efteråt. Så jag vill se vilka ni har tagit kontakt med. Har ni några frågor och sånt? Använd Mentimeter. Annars, över till Klara. Nej? Nej, konferensvärlden först. Okej, okay. Jag visste inte om det skulle bli, men det är inte Jessica, eller det är Jessica? Carina. Carina, okej, okay, vi har en ny konferensvärd där. Men du har lite praktisk information till oss. Ja, det stämmer. Hej och välkomna till World Trade Center. Jag tänkte bara meddela att vi har en hjärtstartare här. Det finns ute hos oss i receptionen. Ni har nödutgångar där, där och där bakom er. Och närmsta brandsläckare finns i garderoben eller hos oss precis här bredvid till vänster i receptionen då. Allt ert fika, det som är resten av dagen, kommer vi servera här ute på piazzan rakt ut utanför. Så att någon som har frågor, bara en huvudvärkstablett eller något, vänder till oss här i receptionen så finns vi här. Tack så mycket. Toppen. Hoppas vi inte behöver använda hjärtstarten i alla fall, men huvudvärkstabletter känns bra. Behöver vi kanske inte heller använda. Men Mila Brandt från Energimyndigheten och Klara Helstad. Ja, ja. Precis. Ni är här idag och har lite välkomnande. Ja, men precis. Nej, men det kändes ju som en sån här tillfället nu efter det här med pandemin. Och det har ju hänt massor med saker inom CCS och bio-CCS-området på senare år. Så det kändes ju som ett perfekt tillfälle. Och apropå både nätverkande och liksom det här att samla ihop den här, alla ni som är här nu då. Men att det finns ju så mycket erfarenhet och lärdomar att börja se nu utifrån det här. Alla projekt som har pågått nu ett tag och det kommer nya hela tiden också. Så att vi tyckte det här var ett lysande tillfälle för att samla ihop oss.
Ja, verkligen. Det är en hel ny industri som håller på att växa fram här. Och alla som sitter här inne är en del av den. Och Industriklivet också som hjälper till att finansiera det här så det blir verklighet. Mm. Nej, men så att jag själv är ju chef för den här enheten Hållbar industri där Industriklivet då är en del i vårt arbete. Och så har jag ju med mig min kollega Mila också. Ju, så att, ja, du har lite andra uppgifter. Ja, men precis. Mila Brandt heter jag och är enhetschef i enheten Näringsliv som ansvarar för myndighetens roll som nationellt centrum för CCS och för rollen som auktionsförrättare i kommande stödsystem för bio-CCS, driftstödet som ska utlysas som omvänd auktion. Precis. Ja. Och sen har vi ju ett gäng kollegor med oss här idag. Jag tänkte, ja, alla guldskyltar kan ställa sig upp här så man ser vilka det är. Nu ska vi se, det är ett väl utspritt gäng i alla fall. Ja, vad bra. Ni har inte satt er bredvid varandra. Det är ett rätt hittills. Det är jättebra. Så tanken var ju att vi skulle kunna knyta ihop lite om ni har frågor och funderingar. Mm. Vi är en bred representation av olika organisationer här också. Allt från bransch och näringsliv, regeringskansliet, andra myndigheter, städer, universitet och så vidare. Vilket känns väldigt bra. Det är ju en stor och komplex klimat- och samhällsomställningsfråga som kräver bred samverkan. Mm. Precis. Jag inte minst med det pågående samtal som pågår just nu i Stockholm med miljö och klimat. Så det är ju väldigt kul att vi är här också i händelsernas centrum. Men det är jättetack. Tack Klara och Mila, vi får höra mer från er alldeles strax. Ja. Då kör vi upp nästa gäng här. Vi ska prata lite om, ja precis Leif, det är du. Vi ska prata lite om lärdomar vi har från Industriklivet och vi börjar med kustnära organisationer som berättar. Så både Leif Bodinsson från Södra Energi och Anna-Karin Jannars från Nordion Energi och Simfracap-projektet. Ni kan komma upp här. Ni kan sätta er här också. Så kör vi lite först att ni får presentera er själva. Är den igång nu? Ja. De ska på. Hallå, hallå. Ja, den är på. Ja, men Anna, berätta lite, eller Anna-Karin, berätta om dig först. Jo, men jag heter Anna-Karin Jannars och jobbar på Nordion Energi sedan ett drygt ett år tillbaka. Nordion Energi kanske inte är jättekänt för alla som sitter här. Vi är den svenska gas-TSO:n. Vi äger och driftar gasnätet på västkusten och vi har även gas-DSO. Och sen äger vi och driftar också ett regionalt elnät i Falköping. Och jag jobbar på en avdelning som helt och hållet håller på med affärsinnovation, det vill säga inte vår kärnverksamhet utan nästa verksamhet. Och då har vi tre stycken saker som vi prioriterar. Det är ny vätgasinfrastruktur. Det är ny CO2-infrastruktur och vara en del och möjliggöra för kostnadseffektiv CCS. Och sen är det också ny infrastruktur för biogas. Men det är väl lite om mig och framförallt det företag som jag representerar. Kul. Leif. Ja, tack. Leif Bodinsson och affärsenhetschef på Söder Energi. Jag tänkte ta några bilder kring Södra Energi, så jag vill hoppa där. Men vi är el- och värmeproducenter i södra Storstockholm. Precis. Ja, men du kan ta plats där och kör du, Leif. Tack. Verkar liksom redan bara, men nu vill jag köra. Nu blir det direkt, ska vi se. Nej, jag tror han stänger av den. Ja, det är lite fördröjning bara där. Ja, lärdomar från Industriklivet och kustnära var ju tanken med det här dragningen. Så att vi försöker hålla oss lite grann kring vattnet och så. Men som sagt, jag tänkte sätta Södra Energi på kartan först. Så att vi är lite mer på vad vi är. Vi är Sveriges fjärde största fjärrvärmeproducent. Och producerar värme för 300 000 människor. I södra Storstockholm och ungefär el för 100 000 hushåll. Och huvudsakligen verksamhetsavfall, kommer tillbaka till det lite grann. Men som sagt, vi håller till i den här regionen. Vi ägs av Huddinge, Botkyrka och Södertälje kommun gemensamt. Och distribuerar även värme då till Salem och Nykvarn. Förlåt, nu gick det fort där.
Och vi har en produktionssamverkan med Stockholm Exergi och Norr Energi, så vårt fjärrvärmesystem är ju ihopbyggt hela vägen upp mot Solna i princip. Och ungefär en tredjedel av den värmen som vi producerar, ni kanske ser längst ner i hörnet där, att vi producerar ungefär 2,5 TWh värme. Och ungefär en tredjedel går på export till Stockholm och Norr Energi. Och ungefär en halv terawattimme el. Vår huvudanläggning, det är ju då Igelstaverket i kanten av Södertälje. Och Igelstaverket består av två delar. Och det är lite bra att känna till i fortsättningen här. Vi har ett värmeverk som är byggt i början av 80-talet. Ursprungligen koleldat, konverterat under 90-talet till biobränslen, returbränslen. Helt och hållet. Och sen byggde vi då kraftvärmeverket i början, ja, under 2000-talet och tog sig drift 2010. Och vi har då så att säga totalt i vår produktionsmix ungefär 99,5% återvunnet förnybart, den vänstra cirkeln där. Och 0,5% som då fossil olja. Och sen är det naturligtvis så att i det återvunna finns det en del fossil plast. Framförallt i verksamhetsavfallet. Och tittar vi på liksom de här koldioxidemissionerna då, så ser ni Igelsta kraftvärmeverk längst upp till höger där. Och där är det ju huvudsakligen biogent. Vi har en inblandning av ungefär 10% SRF. Resten av bränslemixen där är returträ och skogsbränslen. Grot, bark, spån. I värmeverket så eldar vi lite mer SRF i en panna, så där blir den där biogena, nej, den fossila delen större. Och ni ser också då storleksordningarna där, att kraftvärmeverket är ungefär 3 gånger så stor i skalan mot värmeverket. Ja, det var ungefär där vi är. Och sen lite grann då om våra bio-CCS-tankar och vad vi har gjort hittills. Vi har ju först gjort en förstudie som var delfinansierad av Industriklivet, som vi var klara med under 2021. Och den var väl egentligen mer av någon pedagogisk karaktär. Se förutsättningarna för en lärprocess, både för oss själva men även för alla intressenter runt omkring, styrelseägare med flera, så att man vet vad håller vi på med och vilka förutsättningar har vi. Och sen har vi sedan början av 2022 här upp fortsatt med systemstudie, som då också är finansierat utav Industriklivet, och där är vi tillsammans då Söderenergi, Södertälje Hamn, Bioreker och Klimpo som med deltagare. Ja, förstudien där, den visade ju ändå på då att stor potential. Vi har upp, på de förra bilderna kan ni såg kanske upp till 800 000 ton biogent totalt. Sen blir det en designfråga i slutändan, var vi landar och som är möjligt att utvinna. Kommer tillbaka lite grann till det. Men storleken och sen vår geografiska placering gör ju att vi ligger väldigt bra till för att kunna verkligen satsa på en bio-CCS. Vi har väl stuckit hakan och sagt att kan inte vi göra så kan nog ingen göra det. Ungefär så. För att det borde vara möjligt. Och det är dels att vi ligger med en egen kaj och nära vatten. Vi har också Södertälje Hamn på andra sidan som gör det möjligt. Det kan göra vara en potential för att göra det här ännu större. Och kanske till och med skapa ett nav för mellanlagring. Och det finns dessutom ett stort intresse i Södertälje för att sätta oss på kartan och vara med i det här. Och det här var bara en bild för att visa hur nära vi ligger. Södertälje Hamn. Ni ser Igelstaverket uppe till höger där och så har vi hamnen snett emot. Och där, ja, där håller vi på och undersöker helt enkelt nu då tillsammans hur vi kan gå vidare. För att vi ligger ju ändå väldigt strategiskt till i Mellansverige för att kunna göra någonting bra, tycker vi. Mm. I infarten till Mälaren. Och som sagt med en Östersjöhamn. Och nära även till ett antal andra verk som ligger innanför oss i inlandet. Sen när vi bygger upp den här värdekedjan, det är ju någonting som vi får fundera vidare på. Vi tittar på olika varianter här, men det kan ju vara så att om vi ska bygga någonting i Södertälje Hamn så kan det kanske vara så att en del av förvätskningen ska hamna där tillsammans med mellanlager
och innan man då forslar ut igen. Men det här finns ju många aspekter på, framförallt så är det ganska stora elbehov. Och då spelar det roll naturligtvis, var lägger man anläggningarna, hur ser det ut med skatter och så vidare på el. Så det, sådana bitar kan också spela en ganska stor roll i den här funderingen. Det, som sagt, vi den bilden såg inte så bra ut. Men i alla fall, energiforskare har ju också pekat ut ett antal olika kluster här i de rapporterna och studierna som har gjorts. Så det här är ju ändå skulle kunna vara en möjlig väg framåt. Och det är ju inte bara energiverken, ska vi säga, utan det finns ju även andra aktörer där, till exempel Cementa i Slite på Gotland och så vidare, som ligger i närheten. Om vi går över till systemstudien, var är vi nu då? Vi har kommit ungefär halvvägs i den här jobbet vi håller på med. Vi ska vara klara under 23 eller under 22. Och det är väl egentligen tre stora, så att säga, tekniska viktiga vägval som vi ska försöka klara ut ändå. Och det är avskiljningsteknik. Vad ska vi satsa på? Ska vi bygga för både kraftvärmeverket och värmeverket? Eller bara en del av den? Och hur ser det egentligen ut det här med samförläggningen mot Södertälje hamn? Och vi ska väl säga att vi är inte klara i någon av de där delarna. När det gäller avskiljningstekniken så finns det ju mängder med olika både tekniska system och förutsättningar att räkna på. Vi har väl landat i på något sätt några principer ändå, att vi ska försöka undvika stora kylflöden. Det känns lite bakvänt att som värmebolag elda biogena material för att sedan kyla bort dem bara för att producera negativa utsläpp. Det är någon slags effektivitetssyn. Vi tycker väl också att vi bör minimera elbehoven. Som ni vet så är det väldigt stora elbehov som går åt. Och samma sak där, ska vi vara rationella, effektiva och också undvika framtida risker. Då ska vi försöka hålla ner elproduktionen eller elbehovet. Och sen i den status där då är det mer att vi håller på kvalitetssäkrare data och försöker få känna att det känns rätt. Vi landar rätt i slutsatserna. Den här kanske är mer enkel att avgöra på något sätt i slutändan. Inte 100 framme, men vi tror ändå att, eller vi ser att vi har lite sämre kvalitet från värmeverket. Och vi kanske också lite mindre koldioxidhalt i de rökgaserna. Vi har ju också en större andel fossilt, vilket kan vara en nackdel om vi pratar stöd till biogena delar. Det är ju liksom en annan dimension i det här med bio-CCALs, avfalls-CCS och så vidare. Det blir också en delastproblematik. För att själva avskiljningsanläggningen vill ju gå med så fulla utnyttjningstider som möjligt. Och ju mer spetslast vi lägger på, desto svårare kan det bli att dimensionera det där på ett bra sätt. Men sist men inte minst kanske det är också då, hur mycket och stora investeringar kan man göra på en äldre anläggning? Vad har vi liksom för tro där? De anläggningarna är ändå 40 år gamla. Och även om vi har underhållit dem och gjort ganska mycket under åren för att de ska leva vidare, så är det ändå i grunden hyfsat gamla anläggningar. Så där är vi där. Och sen har vi det här då med Södertälje hamn. Det finns ju stort intresse, det har vi noterat, från många regionala aktörer och liksom se hur gör vi det här tillsammans. Kan vi hitta någon slags gemensam hubb för att kunna forsla ut koldioxiden. Så det är ju bra. Sen måste vi ha en teknisk lösning om man tar sig under den fjärden. Det tror vi det går. Jag är helt säker på att det går, men det kostar. Mot det så kommer vi inte under där. Då måste vi bygga ut vår kaj. Så att då måste vi fundera på det, liksom, ekonomisk optimering där då. Det som kanske är de svåraste bitarna på något sätt är ändå platsbehovet. För även om vi tycker att Södertälje hamn har en hel del yta av möjligheter, så det fylls upp ganska snabbt, ser man när man tittar på de här cisternerna. Och det måste ju vridas och vändas på hur mycket möjligheter finns det egentligen där att bygga. Ytterligare en aspekt är ju det här med vad skulle hända i en kollaps utav en silo eller utav cistern. Det är någonting som jag vet att Stockholm Exergi har jobbat mycket med och fått
ganska mycket synpunkter på, för att koldioxiden är ju inte giftig, men den kväver allt som kommer i dess väg, så att säga. Så att, på det sättet ligger vi i och för sig bra, oavsett vilken sida vi ligger om vattnet här, så har vi i alla fall möjlighet att man lägger in till vatten, och det är ju bra att kan dra ut över vattnet i så fall. Men som sagt, vi kan konstatera där att blir det bara våra volymer, då kanske lutar åt att man bygger på bara på vår sida. Annars så skulle det kunna bli en sån här lösning ungefär, där man drar en ledning under vattnet, har en del av förvätskningen och silos på Södertälje hamns sida. Men som sagt, det är mer ett exempel. Förutom det då, det där var väl mest de tekniska designfrågorna och så vidare, så är det ju kanske det som är mest och svårast att komma fram till ändå. Det är ju finansieringen, hur ska det här byggas ihop, vilket pussel ska vi lägga. Vi har kontakter med logistiklageraktörer, bygger upp det. Vi jobbar med miljötillstånd. Även där är det ett stort vägval om man ska söka ett nytt tillstånd för hela verket, eller om det, som vi kanske borde göra ändå, utav andra skäl. Eller om vi ska försöka få till ett kompletterande miljötillstånd just nu. Och sen jobbar vi med kommunikation, presentationsmaterial, för att kunna tala om vad håller vi på med. Vi har valt att ligga lite lågt tills vi vet vilken teknisk lösning, i alla fall skönjer konturerna utav vad vi vill bygga innan vi går ut och verkligen presenterar det här. Slutligen då, utanför det här, så håller vi också på en livscykelanalys tillsammans med Vinnova. Vinnova har ett projekt igång och Igelstaverket är en fallstudie. För vi tycker att det är viktigt att vi ser på den totala utsläppen från hela den här kedjan och inte bara titta på vad plockar vi bort i skorsten, utan man måste se liksom på vad innebär det för helheten då. Både i transporter och i elbehov och så vidare. Så att vi inte snubblar på oss själva på något sätt. Så där är vi. Och sen har vi precis börjat planera för vad gör vi efter 23. Eller förlåt, efter 22. Och när 23 börjar och den här systemstudien ska vara klar. Och det behövs ju lite ledtider för att komma fram i nästa fas också. Så, där är vi. Tack. Ja, men tack Leif. En applåd. Ja, ni får hålla lite i era frågor här. Men Anna-Karin, välkommen upp så kör vi din presentation. Sen är du välkommen tillbaka här så ska vi köra lite frågor och diskussion. Precis. Jag tror det ska bara vara att bläddra vidare, va? Ja. Mm. Ja. Så, jag är så här. Så. Precis, mitt namn har jag ju sagt. Och så, den är på nu. Sådär. Nu är den på. Så, som sagt, Simfavacap. Det är ju ett projekt som handlar om att utveckla och etablera koldioxidinfrastruktur för att transportera infångad CO2 lokalt, men också hantera koldioxiden innan den skeppas iväg till slutförvaringen. Och som sagt, jag heter Anna-Karin och jag är en utav två projektledare för Simfacap. Jag leder det här projektet tillsammans med Alexandra Angelbratt på Göteborg Energi. Så att vi jobbar väldigt nära varandra. Som en liten ytterligare intro tänkte jag visa en liten film. Nu ska vi se att det funkar här. Va? Nej, borde det vara... För att vi ska nå de globala klimatmålen måste vi hitta snabbare vägar att motverka växthuseffekten. Genom Simfacap förhindrar vi att cirka 3 miljoner ton koldioxid når atmosfären varje år. För att klara det planerar vi nu för en fungerande infrastruktur från anläggning till kajkant. Det innebär att ett flertal infångningsanläggningar knyts samman med hamnen. Koldioxid transporteras i rör, på väg eller med järnväg till Göteborgs hamn. Från mottagningsstationen och mellanlagret lastas sedan koldioxiden ut på fartyg och går vidare till förvaringsplatsen. Här pumpas den ner flera tusen meter under havsbotten in i djupa hålor i berggrunden. Efter en tid omvandlas den flytande koldioxiden till fast form.
Sinfracap ska vara i drift redan 2026. Anläggningen som kommer att ligga i Göteborgs hamn kommer öppna för hela Sverige att skeppa infångad koldioxid till slutförvar. Så skulle det väl stå också att Energimyndigheten sponsrar. Det glömde vi i filmen. Bra. Så, men det var ett litet intro i alla fall. Sådär. Och för att tydligt illustrera var vi befinner oss i värdekedjan så visar jag den här bilden. Vi är alltså en mellanpunkt i CCS-värdekedjan. Det som ingår i Sinfracap-gränssnitt, det är alltså från och med staketgränsen hos industrierna där koldioxiden fångas in och uppgraderas, eventuellt förvätskas. Och sen så transporteras då inom Sinfracap infångad koldioxid i pipelines från några av våra projektparter, antingen i gasform eller i vätskefas, till CO2-terminalen i Göteborgs hamn. Och där finns också en gemensam eller delad förvätsningsanläggning, mellanlager och en lastarm som lastar över koldioxiden till fartyget helt enkelt. Så från och med staketgränsen hos industrierna till och med lastarm. Och så finns det också inom Sinfracap en mottagarstation för tredje part, de som transporterar förvätskad koldioxid till CO2-terminalen, antingen via väg eller via tåg då i framtiden. Så det är det som ingår. Och som framkom i filmen, så är det här ett tvärsektoriellt samverkansprojekt. Och vi som ingår i projektet ser ni ju här. Det är som sagt då Göteborg Energi och Nordjan Energi som nu med leder projektet. Och vi är också de potentiella ägarna och operatörerna av den här infrastrukturen då som vi undersöker idag. Och sen så har vi ju med oss utsläppare som är idag samarbetspartners, otroligt viktiga sådana naturligtvis, och framtida kunder till den här infrastrukturen. Det är så vi i vår arbetshypotes när vi utvecklar affärsmodell. Och det är ju då Prim, ST1, Renova, Göteborgs Energi har ju också utsläpp, även om de är med i ägardelen här. Och sen så har vi Göteborgs hamn som är den viktiga spelaren som äger marken där den här CO2-terminalen ska ligga i hamnen, och det är Skarsvik 4 då. Och tittar man bara på de parter som ingår idag i projektet, utsläpparna, så har vi då en möjlighet att bidra med att reducera koldioxidutsläppen med ungefär 1,4 megaton per år. Men tittar man på den tillgängliga ytan som vi har allokerad för den här CO2-terminalen i hamnen, ja, men då har vi möjlighet att ta emot och hantera upp till hela 4 miljoner, till och med 1 miljon till än vad som sades i filmen. Vill vi titta räknefel där på vägen? Men 4 miljoner ton per år. Och det är ju rätt stora volymer. Det finns väldigt goda förutsättningar här i hamnen helt enkelt. Vi började med Sinfracap-projektet. Det var Prim som tog initiativ till det och ledde första fasen. Och det kom man igång med hösten 2019. Och man presenterade rapporten för den första genomförbarhetsstudien i mars förra året. Och sen så arbetade vi det framförallt då under våren och hösten med att formulera nästa fas och komma igång och säkra finansiering för den och så vidare. Så att pågående fas, den kommer igång nu i januari och vi kommer att hålla på till slutet av oktober helt enkelt. Det vi lärde oss från första fasen, ja, det är helt enkelt att den här delade infrastrukturen baserade på CapEx-uppskattningar och så vidare. Ja, men
den verkar vara en attraktiv lösning, den här delade infrastrukturen. Vi såg också tydligt att den yta som vi identifierade inom fas 1 i hamnen Skarvik Fiva är väldigt väl, har väldigt goda förutsättningar för att vara den här CO2-terminalen. Och den ligger också i direkt anslutning till kustkajen, de som är bevandrade i Göteborgs hamn, som man nu håller på att modernisera för att kunna ta emot två stora fartyg då på sikt för just bland annat koldioxid. Däremot så tittar vi också på två olika tekniska designmöjligheter. Dels då ha den här gemensamma förvätsningsanläggningen i hamnen, eller att alla parter skulle ha egna separata förvätsningsanläggningar till sin koldioxidinfångning. Det var inte tydligt från fas 1 vad som är den bästa lösningen. Det kanske inte heller finns någon bästa lösning, för det kan se olika ut för olika parter. Utan vi landade i till fas 2 att vi måste utreda det här mer. Vi måste gå in i mer detalj och vi tittar vidare på det här nu då. Och det som vi verkligen satsar på inom den här pågående fasen, det är just utveckling av affärsmodell och ta det vidare i det steget. Och sen parallellt naturligtvis, vi är ju bara en del i den här CCS-värdekedjan. Alla utsläppare i projektet, de tittar ju parallellt på själva infångningsdelen och även då uppgradering och eventuellt separat förvätsning. Så det måste ju pågå parallellt då. Och det här med kustnära perspektivet som vi fick som titel, ja men det är ju, säger sig själv. Alltså, det är ju en stor fördel naturligtvis att merparten av dem som är med i projektet, de är stora punktutsläppare. Majoriteten har väldigt jämna CO2-utsläpp över hela året. Det är bara Göteborg Energi som varierar ganska kraftigt då. De andra är jämna och de ligger också nära hamnen, vilket gör det möjligt att kostnadseffektivt transportera då koldioxiden till hamnen via pipelines. Och sen så är det också en annan fördel. Det är ju att Göteborg ligger på rätt sida av Sverige och ligger på så sätt närmare de potentiella slutförvaringslokaliseringarna. Det här kommer ju inte, man går från dag 0 till dag 1 och sen är vi uppe i 1,4 megaton koldioxid per år från de som ingår i projektet idag. Utan det här är ju någonting som kommer att utvecklas i steg och måste också byggas i steg. Pipelines från de olika parterna kommer man ju bygga för den stora dimensionen på en gång. Däremot vad gäller förvätsningsanläggningen i CO2-terminalen och även mellanlager, det kommer byggas ut i moduler i takt med att marknaden utvecklas och växer. Och det här är alltså då visa profilen för hur koldioxidmängderna då växer med tiden från de ingående parterna, exklusive tredjepart. Där såg det jättekonstigt ut. Men det jag kan säga här i alla fall, det är att det pågående projektet, det utförs inom ramen för 7 olika arbetspaket. Och det var lite jag var inne på, att de två stora arbetspaketen är ju dels tvåan. Det handlar om att sätta det tekniska skopet. Vi kommer inte söka miljötillstånd för ett antal olika scenarier som vi tittar på nu, utan vi måste landa i ett gemensamt scenario. Och vi måste också minska osäkerheterna i CAPEX och OPEX, och det är det vi jobbar med nu. Och det är i sin tur viktiga indata till arbetspaket 5 som är utvecklingen då av affärsmodell och den finansiella modelleringen. Och ta det här vidare. Vad innebär den här CAPEX och OPEX i tariffer, det de här potentiella kunderna ska betala? Och hur ska det se ut? Och det är också en affärsmodell som naturligtvis inte bara tittar på sin CAP-infrastrukturen, utan den måste ju liksom titta på hela värdekedjan och koppla till alla avtal som måste på plats och så vidare. Och sen så tittar vi också som en del av projektet naturligtvis på olika förutsättningar med olika potentiella slutförvaringslokaliseringar.
Lite det som vi arbetar med och kanske brottas med, lite sådär, lite utmanande. Ja, men det är ju, alltså allt det här är ju tecken på att det är en ganska omogen bransch. En marknad under utveckling. Det är väldigt stora osäkerheter fortfarande och det gör det ju lite mer utmanande naturligtvis. Och det var både det tekniska, det legala och det affärsmässiga. Och en utmaning det är ju det där att det måste utvecklas i steg. Och det är en sak rent tekniskt sett, men också när kommer tredjeparterna? Det är en rätt stor potential i volym som finns där. Och i praktiken, även om vi ser ett stort intresse för det, vi ser en stor potential utifrån den tillgängliga yta vi har. Men när i tid kommer de här volymerna och hur stora de är? Och det i sin tur kommer ju påverka när vi gör de olika investeringarna. Och det blir väldigt mycket osäkerheter i det här. Och det är en utmaning i sig. Och sen också när det gäller det legala. Som vi alla vet så är det en massa avtal som måste skrivas. Och inte bara mellan de som kommer att nyttja Infracap, våra potentiella kunder. Utan det är också alla i värdekedjan kors och tvärs. Och det är ganska mycket osäkerheter som vi vet. En del avtal det ligger ju ovanför vår kontroll så att säga med nationella mellan länder. Men sen är det ju också avtal mellan utsläpparna och slutförvararna med största sannolikhet, de bilaterala. Sen har vi fått lite olika besked från olika slutförvarare. I vissa fall så flaggar man för att man skulle kunna att Infracap, joint ventures Infracap som vi ser framöver, tecknar ett ramavtal och de som finns med i en Infracap på så sätt då kan få ett bättre pris. Men det här är fortfarande någonting som är under utveckling. Det är ingenting är hugget i sten. Men så att man kan nu, alltså om man vänder på det så kan man faktiskt vara med nu att påverka genom att arbeta aktivt inom området då. Ja, men det var lite, och sen också det här med vem äger CO2-molekylen och vem vill äga CO2-molekylen? Och det i sin tur kommer ju också påverka. Och vem har ansvar för att möta CO2-specifikationen som krävs av slutförvararna? Det ser lite olika ut, inte harmoniserat än, men det kommer säkert bli. Men vem som tar ansvar där, det kommer också påverka vilken typ av infrastruktur vi måste ha i CO2-terminalen för att kunna möta då CO2-specken som krävs från olika slutförvarare. Så att det är mycket som, men det är ja, spännande. Så, det har hoppat väldigt mycket här, men det jag kan säga då här, som jag sa då, så att vi kommer köra på med pågående fas till slutet av oktober och förutsatt positiva resultat. Och vi får commitment från majoriteten av våra parter och gärna att fler ansluter till konsortiet. Så är vår förhoppning och vår plan att kicka igång nästa fas redan i början av nästa år. Och det är alltså basic design plus att samtidigt då komma igång med tillståndsprocesserna. Med förhoppningen att kunna ta investeringsbeslut för infrastrukturen då mitten av 2024. Och sen så jobba för att vi faktiskt kan, precis som man sa i filmen, vara i drift i slutet av 2026. Ambitiös tidsplan men inte orealistisk, ska jag väl säga. Så, tack! Toppen! Ja, tack Anna-Karin, du kan komma och sätta dig här igen. Så kör vi lite frågor här. Det är inte orealistiskt att vi ska hinna få fram en infrastruktur. Men det man såg på bilderna innan, det var ju också att det sträcker sig liksom fram till 2050. Mm. Sverige har ju som mål att bli klimatpositiva 2045. Vi behöver ju det här innan. Hur realistiskt är det att få det innan 2045? Att få till hela den här infrastrukturen kring Infracap vid Göteborgs hamn. Mm. Nej, men när vi säger att vi ska vara live i slutet av 2026 så innebär det då att det är en av de parterna som vi har med oss, en av utsläpparna, som vill initiera CCS i stor skala redan i slutet av 2026.
Så att de ligger ju i linje med varandra naturligtvis. Vi har ju synkat de tidsplanerna. Mm. Och då utgår ifrån att då jobbar vi ju för att också att man ska kunna komma igång då. Och då måste ju hela värdekedjan finnas där. Så att det bygger ju på det. Mm. Så att ja, det är vår plan, det är den plan som ligger. Mm. Men jag ska också säga att det är ju många bitar och pusselbitar som ska liksom, komma på plats. Mm. I och med att det är som vi alla vet som jobbar med den här värdekedjan. Alltså det är ju det är inte bara den delen som man själv jobbar med, utan allt måste ju synkas. Och det ser jag också som det kanske det mest utmanande i projektet. Det är den här synkningen med uppströms, nedström. Olika parter ligger lite olika i fas och har inte riktigt kommit lika långt och så. Mm. Och vad ser du då, Leif? Utmaningarna? Ja, den stora utmaningen är precis det vi är inne på. Att få det här att... Och då, jag tänker nog mest på finansieringen och det pusslet och få det synka. För att det blir ju beroende på stöd i en eller annan form eller flera former säkert. Och även förhoppningsvis en frivillig marknad som ska vara på plats. Mm. Och bara det att synka eventuella omvända aktioner med EU-fondsstöd och så vidare i tid och komma vidare. Bara där kan vara en utmaning. Det tekniska tror jag vi kan hantera. Men vi får jobba på att få ihop det här helt enkelt. Men ni har beslutsångest lite på Söder Energi kring teknikval till exempel? Nej, ingen beslutsångest. Det är ingen beslutsångest. Nej, det är mer normal sådär, man måste vända och vrida på alla stenar och se vad som är bästa utformningen. Mm. Absolut. Men det kommer ett beslut snart i alla fall. Ja, jag tror väl inte att vi måste. Nu tog jag upp det som tre viktiga vägval, men jag tror att vi ser ju vägarna, men jag tror inte vi måste ta de slutliga besluten i alla de där tre frågorna under det här året. Det kan nog få hänga kvar ett tag också och utredas vidare parallellt med att vi tar alla andra steg. När tror du att vi får se Söder Energi då i till exempel omvända aktioner om vi tar det stödsystemet? Ja, det beror på när nästa steg i omvända aktioner blir. Precis, det vet vi ju inte än, men det har vi skrivit remissvar på. Vi hoppas det blir tidigare än 2026. Har vi några frågor från publiken här? Jo, några frågor. Ja, titta där. Ja, du har skickat här. Jag har inte fått den än. Vänta. Det kommer en mic. Och sitt ner. Stå inte upp nu. Hej, Maria Möller, Sundskraft. Jag är lite intresserad av tillståndsansökan. Hur den ska gå till. Om det är flera stycken olika företag då. Och vem söker tillståndet i hamnen? Hur ska ni göra det? För att jag har också hört, eller vi har fått rekommenderat då, att man ska ha en tillståndsansökan både för infångning och transporten till hamnen och mellanlager i samma tillstånd. Men hur kommer ni göra? Och vem ska ansvara för det? När det gäller infångningen så ligger det hos utsläpparna att söka tillstånd för, så att säga. Och även om de har uppgradering och separat förvätsning, då ligger det på deras tomt och då söker de tillstånd. Det här framtida joint venture då, Sinfracap, det kommer att söka tillstånd för det som är inom Sinfracaps gränssnitt. Sen är det vissa delar och som hamnen måste göra som de ansvarar för. Och då söker de tillstånden för det, så att säga. Så att, men sen återigen, det är det här med synkning igen också och så vidare och får det att stämma i tid. Och ja, men det är så vi ser framåt. Mm. Har ni kontakt även med logistikföretag och transportföretag? Alltså, för nu har vi pratat om utsläpparna och så pratar vi om Sinfracap på hamnen. Det finns ju liksom avstånd däremellan också. Om vi bortser från den här rördragningen så finns det utanför där med. Ja, det är det så. Och sen så en del av projektet så är ju det. Alltså, när det gäller själva tågväls och så vidare som ligger inom hamnområdet så kommer ju hamnen stå för det. Så de håller ju på att jobba på det parallellt och de ingår utanför projektet då, men som en sidoprojekt. Och sen så är det ju så att de utsläpparna som utreder möjligheten att komma via väg, de tittar ju på det på sitt håll. Mm. Precis som man parallellt tittar på sin egna infångning, så att säga. Mm. Så att vi har lite olika parallella projekt. Ja, men det är det. Mm. Bra. Har vi några fler frågor från publiken? Har det kommit några fler frågor från... Nej,
Nej, det var den frågan som var på Menti, så du fick ställa i alla fall. Ja, men då så. Men tusen tack Leif och Anna-Karin. Och ni finns ju här. Vi kan ju kolla sen där i kontakthäftet om det är några som vill prata med er, så är det bara söka upp er, eller hur? Och det finns mycket att diskutera kring båda områdena. Och någonstans måste vi mötas och få det här att fungera. Men tusen tack. En stor applåd för dem igen. Ska vi byta här? Precis, nu skulle gå ner där. Nu ska vi gå från kusten till inåt land istället. Och då har vi Sofie Rotén här från Växjö Energi. Yep. Och sen Christer Modi från Mälaren Energi. Välkomna. Tack. Ja. Sofie, du kan väl börja berätta lite om dig först här. Ja, Sofie Rotén jobbar på Växjö Energi som fasingenjör och leder då vårt BEX-initiativ på Växjö Energi. Mm. Och Christer? Ja, Christer Morig, Västerås, Mälaren Energi. Sitter nu för tiden som affärsutvecklare på strategiutvecklingssidan och jobbar primärt nu med CCS-frågor. Jag ska försöka hålla min hand över denna differentierade och enkla fråga. Ja, precis. Nej, men den är enkel. Det finns bara lösningar, eller hur? Ja, men det blir toppen. Men då börjar vi med dig, Sofie. Och får vi höra mer om Växjös planer? Ja. Ni har något stort på gång, va? Ja, vi har många bollar igång, om inte annat. Ja. Men det här Postclimate Prepare, som vi kallar det, nu kommer inte rubriken vara där, men det är vårt BEX-initiativ då som vi har på plats på Växjö Energi. Och det är ju medfinansierat av Energimyndigheten. Och det är egentligen själva genomförandeplanen, kan man ju säga. Planeringen för själva projektet och första delen i projektet. Vi tar ju avstamp här. Vi är 100% biogena och har en fossilfri verksamhet helt och hållet på Växjö Energi. Så både vår fjärrvärme, fjärrkyla och el som vi tillverkar då är ju 100% biogen. Och det är vi sedan 2019 i december. Då skyfflade vi in den sista torven i pannan. Och sedan dess då har vi uppfyllt det och hållit hårt i det. Och vi ser ju att nästa steg här då får komma ytterligare ett steg, så är det just att fånga in koldioxid som kan vara vårt nästa steg helt enkelt. Och vi fick ju frågan då vilka lärdomar vi har fått i det här projektet. Och det hela projektet egentligen har vi byggt upp i olika arbetspaket. Där ett är liksom specifikt för teknik och tillstånd och upphandlingsstrategi och de bitarna. Ett annat är där vi kollar från anläggningen till hamnen och nästa steg är från hamnen till slutlagringen. Och vi har valt att bygga upp projektet så just för att kunna identifiera och fånga in alla viktiga delar i värdekedjan så att man belyser de olika delarna. Och arbetspaket 5 då som vi också har är för hela affärsmodellen som också är superviktig för att kunna få detta till verklighet och realisera projektet. Och Växjö Energis projekt, det här första projektet, pågår fram till december 2022. Och jag tog med denna bilden. Vi gjorde en nollundersökning i december 2021 för att kunna se lite vad vet de i Växjö om vårt projekt och vad tycker de egentligen om att vi gör den här satsningen. Och det visade sig väldigt positivt. Och utöver denna frågan då så var det också hur många som kände till vårt projekt. Och det var hela 40% som faktiskt kände till det innan vi ens hade börjat egentligen kommunicera kring det. Så det känns som vi når ut och 85% är ju ganska positiva eller väldigt positiva till projektet och denna satsningen. Så det är väldigt kul att man har med sig staden in i projektet. Jag har delat upp det lite i de olika delarna och som vi är ju i en inland, ett inlandsposition på Växjö Energi. Så för oss är det ju väldigt viktigt att man hittar hela kedjan och ser till hela värdekedjan och optimera den så väl som man kan. En fördel som vi ser i att vara i en inland är ju att vår försörjningskedja i första steget, där ligger vi väldigt nära. Vi har en radie om 100 kilometer ungefär omkring oss som vi nyttjar till vår biobränsleintag för anläggningen.
och kan även då återföra askan som kommer ut från när vi har gjort vår förbränning. Så just den här närheten till skogen, då har vi en minimal transportsträcka i vårt första skede som vi ser det. Och sen då, för att ta det ytterligare ett steg och kolla på koldioxidinfångningen, så har vi, kollar vi just då på vårt sista block som kom, som vi satte i drift 2015, Sandvik 3. Och det är den vi också tänker oss fånga in koldioxid, 180 000 ton om året. Och vi ser, vi har gjort en studie på detta också då inom projektet för att se replikerbarheten i vår anläggning. Och det är mellan 16 till 30 anläggningar i Sverige som skulle kunna vara replikerbara från vår anläggning då, som är i samma skala. Och 12 av dessa är i ett inland. Så att det finns ändå potential att dra nytta av varandra här. Jag har skrivit utmaningar i att välja teknik och vi har inte valt tekniken utan vi utreder detta fortfarande. Och det är ju både det här som alla har varit inne på, det är ju en energikrävande teknik som det ser ut i dagsläget. Och det krävs att man hittar det bästa för respektive anläggning. Och vi har en liten bit kvar här för att kolla på vilken vi kommer välja eller vilken väg vi kommer välja. In i projektet så valde vi att formulera oss så att vi kommer utse vilken teknik det blir genom en funktionsupphandling. Så det är egentligen där vi har lagt den krutet nu från början, att hitta ett underlag, ett bra upphandlingsunderlag för att få den hjälpen då med att välja teknik. Den vägen ser vi fortfarande som lite svajig just med tillståndsprocessen. Vi har kommit en liten bit på den vägen också och då behöver vi egentligen välja teknik för att ta nästa steg där. Och de går ju hand i hand. Och det som vi var inne på innan med tillståndsdelarna, det krävs ju ett bra arbete där och det, jag tror att vi kan göra det bra tillsammans. Så det krävs att man hittar en väg framåt där. Nu vet jag inte om jag... Så, men just en inlandsposition, då krävs det ju en transport. Och precis granne med Sandviksverket så ligger tågrälsen, så vi ligger väldigt bra till. Så det enda vi behöver göra är egentligen ett stickspår. Och sen kan vi egentligen köra vår koldioxid ner till en hamn. Men ett annat viktigt tema är just att hitta... När man är i en inlandsposition så är vi väldigt beroende. Och det är ju också det Anna-Karin var inne på innan. Att allt måste ju klicka i hela värdekedjan. Och vi blir väldigt beroende av hamnleverantören helt enkelt. Och att allt finns på plats. För att vi ska kunna förverkliga och hålla vår tidsplan så krävs det också att vi är tillsammans är med på banan. Men det är stor potential i att tillsammans hitta en formatering, en klusterformatering eller liknande i olika delar i Sverige för att kunna skala upp volymerna och sedan också hitta kostnadseffektiva delar i värdekedjan och logistiken såklart, att vi kan samarbeta med den. Inom projektet har vi gjort utredningar på just de här stickspårsdelarna där man har fått fram olika alternativ av lösningar. Så vi hoppas på att kunna bestämma oss där också innan projektet slutar. Men till sin helhet, för att kunna förverkliga hela projektet, så krävs det ju att vi har en affärsmodell som är hållbar. Och det ingår också i vårt projekt att identifiera och kartlägga en affärsmodell för just Växjö Energi och transportkedjan. För både transport och lagring står ju för stor del av kostnaden i det totala. Och att hitta den biten. Och där är ju just finansieringen som aktörer innan här varit inne på. Att vi behöver liksom få det på plats och veta vad vi har att jobba med i affärsmodellerna. Sen har jag egentligen bara en sista bild här. Vi har också ett projekt samtidigt här när vi har fått upp en pilot. En pilotanläggning på Växjö Energi som ska vara en teknik som är lite mer energisnål. Och den har vi stora förhoppningar om. Och det är kul att få vara med och liksom lyfta de här nya teknikerna och förhoppningen om att det kan bli något riktigt bra. Och det gör vi tillsammans då med Lunds universitet som har tagit fram
själva tekniken och granit och har byggt anläggningen. Och sen är det också Sysav och Öresundskraft då, som vi gör det arbetet tillsammans med. Och vid sidan av detta så har vi också då vår klusterformatering i Sydsverige. Som vi också arbetar tillsammans. Det är väldigt många aktörer här idag som vi tillsammans jobbar för att hitta en väg framåt med just logistiken och kunna kostnadseffektivisera värdekedjan. Yep. Toppen, tusen tack! Ja, men det är jättetack Sofie. Då kör vi vidare med nästa här, sen kör vi frågorna. Christer, välkommen upp från Mälaren Energi. Är ni ungefär i samma nivå som Veab eller har ni kommit längre? Ja, det är svårt att säga exakt om vi har kommit längre eller inte, men ungefär i samma spår. Samma, kanske lite längre på vissa delar. Mm. Kul, det blir spännande att höra. Yes. Lite närmare munnen, så där. Bättre. Ja, jag fick till uppgift om att hålla mig kort och gärna lite mer tekniskt. Vad uppgiften är ifrån och vad vi har lärt oss ifrån från industriklivet. Och så jag ska försöka landa i vissa axplock då, för det här kan man prata om länge och mycket. Men som sagt då, CCS och Mälarenergi och vad vi har lärt oss lite från industriklivet. Vi hade en genomförbarhetsstudie som vi gjorde tillsammans, finansierat med 50% från Energimyndigheten. Där nere ser ni lite bilder på vår anläggning och det är inringat då, det är två av våra basblock. Det är block 6, en avfallseldad CFB och block 7, en returträ CFB. Båda producerar även el och det är väl egentligen, ska säga, hjärtat i vår produktion nu för tiden då. Sexan körde vi igång 2014 och sjuan körde vi igång 2020. Och vi hade väl tre vägval egentligen för att ta hand om CO2. Pre-combustion, oxy-fuel eller post-combustion. Och för att fatta mig kort kring detta så landade vi via trean, är väl den som är mest lämpad att gå vidare med. De andra är lite väl nya än så länge då. Och om vi då har post-combustion så pratar vi mycket kring rökgaser. Hur ser de ut då? Och då om vi tittar på de olika varianterna på block 6 och block 7 då, så ser vi att block 6 har en rökgashalt, eller CO2-halt rökgaser på ungefär 12-13%. Medan 7an ligger upp mot nästan 18%. Så en ganska väsentlig skillnad som kan vara intressant att iaktta. Anledningen till detta är då att vi har avfallseldat block 6 då, som har lite mindre syre i själva bränslet så att säga, som följer med in. Och att bränslet är lite mer inhomogent så vi behöver mer syre för att få en bra förbränning. Och därmed då så högre O2-halt ut ger då också en lägre CO2-halt ut då. Och det här är aspekter som sen följer med i den kommande utredningen då. Och då har vi landat egentligen i två varianter på omhändertagandet av CO2 då. Den ena är då hot potassium carbonate, alltså att vi har kaliumkarbonat då som träffar rökgaserna då. Motströms då bildar kaliumbikarbonat då. Och egentligen sen så har vi då två undervarianter på den här. Och den ena är att vi använder ånga för att driva den stora kompressorn och expandern. Och den andra är att vi kör el för att driva dem då. Och en annan aspekt är ju att vi behöver ha en trycksatt absorption då. Typ 6-8 bar, någonting sånt. Och det är väl det som också är dess nackdel. Vi ser då att stor kompressor och expander för hela rökgasflödet gör ju att det blir lite dyrt. Men fördelen är också att det är väldigt kända produkter och de är miljövänliga. Och det är en positiv aspekt i detta miljöarbetet. Och sen har vi även spillvärmen då, som på ett relativt enkelt sätt kan tas om hand. Då, lite högre kvalitet på den. Och vidare som projektledare, i alla fall gammal projektledare, så tycker jag också att just integration i en befintlig process är viktig för att störa så lite som möjligt och få en så smidig process som möjligt när vi väl ska bygga om. Då. För det här är anläggningar som vi behöver ha i drift. Är att den här är lätt att integrera och det är positivt. Då. Framförallt av full electric. Andra aspekten är aminer, den andra tekniken. Då. Det är ett derivat från ammoniak. Då. Får gärna förklara mer i detalj. Formen här nere, mina gamla kemikunskaper sätts på prov kan jag säga. Den här är ju känd sedan många, många år. Den absorptionen sker under atmosfäriskt tryck, det är positivt då. Nackdelen är att vi har degradationsprodukter då, som är lite giftiga och farliga. Då. Och ska vi försöka regenerera dem också så bildas, får vi även en explosiv miljö där. Så att det är det som är lite utmanande då. Sen har det även lite större
integrationsbehov i befintliga anläggningar som gör att just byggandet av den då är också lite mer utmanande. Och värmen som vi kan ta tillvara på efter processen är lite mer lågvärdig. När vi då hade sett det här så gjorde vi systemanalyser på allting. Vi tog 6:an och 7:an som vi kör, alla varianter vi har tittat på och se hur det faller ut. Och det jag vill bara belysa egentligen och som ni alla har nämnt att vi behöver el. Minus 18, minus 6 på 6:an där och minus 16, minus 7 då på, för att kunna driva processen. Men vi ser också att vi får ut mer värme av processen då, som är en positiv sak. Och då om man ska försöka se på en helhetsbild då, så har du ett varaktighetsdiagram här som är vackert för de färgblinda. Och det man kan se den övre bilden då är ett normalår utan en CCS och den undre är ett normalår med CCS på block 6 då. Och det man kan se då framför allt är då den här delen, att den lila delen här borta framför allt försvinner. Det innebär alltså att vi trycker undan panna 5 på grund av ett ökat värmeutbyte från block 6 då, med en CCS-anläggning då. Och den stora svarta klumpen i mitten är ett avkylningsbehov vi får under sommartiden när vi har för stor produktion av värme egentligen mot vad Västerås behöver ha. Det är som en intressant teknisk del som kommer ut av den här typen av komplett systemanalys som jag tror är jätteviktig att göra. Att man tittar på helheten. Och i samband med det så försöker vi även se någon form av resurseffektivitet, systemverkningsgrad. Vi tittade på insatt mängd bränsle kontra vad vi får ut, nyttogjord effekt. Och där ser vi att på block 6 så är det HPC, full electric med värmepump, ger en systemverkningsgradsökning på 5% jämfört mot normalen då, som vi har idag. Medan på block 7 där ser vi att amin med värmepumpen kommer ut som vinnare i den här utvärderingen då. Vilket jag också tycker är väldigt intressant. Så den här behöver vi grotta djupare i varför det blir så här. Så vi har HPC på ena och amin på andra från det tekniska perspektivet bara. Och det gör ju då också att vi har ju då en värdering av våra tekniker där vi då gick in då med 4 stycken varianter vi tittade mer noggrant på när vi landade då i HPC ändå full electric och amin då, att det är de som vi behöver tekniskt sett titta vidare på då. Men nu har vi fångat in allt det här och då behöver vi göra någonting med det här. Vi har ungefär 3000 ton per dygn som mest på vintern att hantera. Och ett alternativ då, det är transport med fartyg. Nu har vi ett exempel ner till Greensand där vi skulle kunna lagra då. Och då skulle vi kunna ha 4 stycken fartyg. Ungefär 6000 kubik tror jag det var på tankarna. Eller 6600 ton som går i skytteltrafik. 7 dagar tur och retur. Det är ett sätt att lösa det på. Ett annat sätt att lösa det på som jag spontant kan tycka är lite trevligare är att vi har ett mindre fartyg som trafikerar Mälaren och vi har en hubb någonstans där vi kan samarbeta med andra vänner i branschen. Som då kan ta ett större fartyg från hubben ut och slutlagra det någonstans medan vi kan ta hand om den kortare transporten. Då. Och då när vi räknar på ett fartyg så landar vi ungefär 30-35 mil från Västerås som liksom logistisk smärtgräns. Då. Så fartyg skulle funka. Tåg, ett annat alternativ. Vi är ju även väldigt nära den typen av logistisk resurs. 100 meter från våra räls tror jag vi har. Och 42 vagnar, om jag minns rätt, är ju max tågsätt vi får köra i Sverige. Och det skulle ta behovet av både block 6 och block 7 den kallaste vinterdagen och när vi producerar som mest. Så att det är också ett väldigt attraktivt alternativ. Och vi ser, när vi tittar på det nu, då, att prismässigt sett så ligger de snarlika. Så att det här behöver vi också utreda vidare. För det är också en tidsfråga, vilka som har kommit längst liksom, när vi vill köra igång. Övrigt, andra framkomna resultat. Överskottsvärmen som vi får med CCS-anläggningen gör att vi skjuter undan panna 5. Ger också en minskning med kanske 50-100 000 ton CO2. Inte heller helt otrevligt. Kylaspekterna, block 7 har ingen sådan idag. Block 6 har vi möjlighet att använda befintliga. Väldigt viktig integrationsaspekt. Rökgasens sammansättning har jag nämnt. Val av teknik. Just helhetsbilden, systemanalysen behöver vi alltid bottna ur. Och nu kommer vi även få ett bergrum att leka med som vi drar igång här nu till årsskiftet. Som kan hantera kanske istället för att kyla bort. Kanske vi kan värma bergrummet och så vidare och hitta en ännu bättre systemlösning. Integration och ombyggnad. Alltid viktigt när vi pratar om den här typen av stora projekt.
Men det svåraste tycker jag det är ekonomin och affärsmodellerna för att finansiera det här. Det är väldigt mycket osäkerhet kring det här och det är väldigt mycket pengar. Men tidslinjen då, utkast att trycka på. Det är att nu är vi någonstans i förstudie 2022, i mitten där. Hoppas till sommaren ta beslut om att vi ska mer aktivt satsa ännu mer pengar på just CSS-utredningen, vilket är ett stalltips från mig i alla fall. Och då landar jag att vi kanske är klar med någon form av förprojektering under 2024 och investeringsbeslut 25 och sen 2030 kanske, frågetecken. Så det var lite forcerat på den korta tiden jag hade. Så, ja, jättebra. Tack. Tack. Det är ändå spännande det här. Alltså, det låter ju optimistiskt från Mälarenergin då, alltså 2030. Ja, men det är ju ändå något förankrat i verkligheten tycker jag. Om vi liksom håller tempot uppe och satsar. Mm. Och vågar satsa. Mm. Och ni har ju pilotanläggningen där på gång i Växjö. Så det är också positivt. Det händer ju saker. Ja, absolut. Verkligen. Men vad känner ni är den största utmaningen? Ni har ju pratat om affärsmodellen och de delarna. Men är det någonting annat ni liksom ser som bromsklossar just nu? Jag tror det är finansieringen. Det är stora delar. Mm. Sen kan jag tycka också rent praktiskt, tekniskt och tidsmässigt sett. Att det här ska byggas och kedjorna ska få sig ihop. Mm. Men vi pratar om hubbar och vi pratar om samarbeten och vi pratar om långa tidscykler. Och sen så ska vi vara klara 2030. Så att de här två rimmar inte alltid. Mm. Jag tror att våga hålla tempot uppe kräver kanske också att man väljer lösningar som nästan är på plats redan. Mm. Så att vi snabbare kommer fram då. Mm. Ja, det är en viktig punkt ändå. För ni har ju pratat om liksom, alltså tekniker som har en TRL-skala som är ganska hög. Det är ju inga nya innovationstekniker ni tittar på. Nej, just på grund av det. Liksom. Mm. Jag tror inte att du kan satsa på en helt ny teknik och ha en ambition att vara klar 2030. Det är utmanande i alla fall. Mm. Men ni tittar lite i pilotanläggningen där på ny teknik? Parallellt. Men i det första projektet, eller stora projektet, då är det ju traditionell teknik som det vi har gjort precis samma jämförelse hos oss då. Mm. För att se till vad som passar bäst. Och det är ju elfrågan är ju utmaning. Både att man vill producera mer el med en kraftvärmeanläggning. Men också liksom kontra då att den kräver mycket av den elen vi producerar. Så det är en väldig fråga som är svår att lösa med den tekniken som finns idag. Vad har ni kommit till för pris ungefär per ton då? Vad ligger spannet på? Har ni kommit någonstans där i kalkylerna? Ja, det får väl förbi någon pris kanske där kring. Ja, men det var väl kring 1000 eller 100 spänn per ton. Men då är det exklusive lagring då, slutlagringen. Och det vet jag inte vad tummen och pekfingret, 300 spänn typ. Någonting sånt och sånt. Men det är ju tidigt innan vi rätt ut allting. Så att jag vill påstå att det är stor osäkerhet i den siffran. Mm. Och för er? Nej, men det är samma sak. Det är väldigt stor osäkerhet. Och speciellt nu, alltså med hur priserna ser ut just nu. Så det är väldigt svårt att bedöma, skulle jag säga. Men kommer någon av er vara med i omvända auktionsförfarandet nu då? Inte nu i första läget, nej, tror jag, min bedömning. Det finns inte tid för det helt enkelt. Mm. Vi måste komma lite längre internt med besluten och förankra dem lite hårdare. Mm. Men gång nummer två kanske? Mm. Ja, när den nu kommer, det vet vi inte. Men vi hoppas på tidigare än 2026. Ja, men det är toppen. Har vi några frågor från publiken? Vad ni var svåra då. Nu har vi så här. Sofie, vilka intäktsströmmar och eventuella kunder tittar ni på för att få till ett positivt business case? Det var lite det vi var inne på också. Mm. Mm. Nej, men vi har väl egentligen placerat ut det i tre olika block. Alltså, det är ju både det här med att få till en marknad liksom, där man kan sälja med certifiering egentligen med negativa utsläpp. Men också en frivillighetsmarknad. Och sen ser vi också kanske att man kan köpa fjärrvärme med negativa utsläpp. Mm. Ja, precis. Klimatpositiv fjärrvärme. Exakt. Har ni några kommentarer där? Det är ju samma spår egentligen. Mm. Och sen kanske också på avfallshälsningssidan om man tittar på utsläppsrätterna. I alla fall i tidigare skedet om någon. De kan ju kanske kvittas då igen. Inte en intäkt kanske, men en kostnadsminskning i alla fall.
Det är en fråga Mälar Energi här. Anser ni att det är klokt att använda så mycket el för att fånga in koldioxid när våra grannländer gör el av kol och gas? Det där är ju en svår fråga som man får titta på. Det är klart att el- och effektbrist är någonting vi alla lider av i dagens Sverige som vi får ta på största allvar. Det är det väl enda jag kan säga i sånt fall. Utifrån ett systemperspektiv så får vi titta på helheten, och det här är ju en sån aspekt som måste värderas in då. Mm. Sen är det ju klart att jag tror inte att vi kommer elda mindre kol i Tyskland om jag tar bort värmepump på min CCS-anläggning. Mm. Jag tror kanske inte det, utan det blir väl mer kanske en principfråga också. Hur vi ska hantera det och hur vi kan få ihop hela den tekniska lösningen då. Precis, och det var ju det du var inne på också, systemperspektivet. Alltså hur man får ihop det hela är ju en jätteviktig del. Ja, jo, kan jag spara 50 till 100 000 ton CO2-utsläpp från panna 5 för att jag kör en värmepump, då kan ju det vara någonting som är positivt då. Men om vi då får exploateringsproblem i hela Västerås stad för att vi tar bort för mycket el som vi annars hade kunnat leverera lokalt, mm, som gör att vi hämmar utvecklingen, ja, då är det på andra benet. Och här någonstans så får ju vi som Västerås stad som ägare och vi som företag ha en god och öppen dialog kring vad som är bäst. Och sen så i botten landar det ändå ett avkastningskrav också, mm, som vi alla lever efter. Och hur ska vi se på den då? Ska den ändras eller ska den läggas på som allting annat vi gör? Mm. Så får jag svar på alla de här frågorna, då är det lättare att säga svaret på den första. Precis, de kommer säkert. Det är många frågetecken, men det är ändå en del lösningar. Jag tycker ändå det går framåt. Men visst, det är ju ett embryo och det behöver ju liksom utvecklas. Och det är många oklarheter. Men ibland måste man ju också bara köra med. Och sen längs resan får det också lösa sig vissa bitar. Ja, men tusen tack till er. Väldigt spännande, och vi kommer fortsätta diskutera de här delarna. Och ni finns ju också med här resten av dagen, eller hur? Så det är bara att ställa fler frågor och mingla och nätverka. Toppen. Tusen tack. Men då ska vi ha tillbaka upp här Klara och Mila. Och ni ska berätta lite om vad Energimyndigheten gör på CCS-området. Så det blir spännande att höra för enheterna för näringsliv och hållbar industri. Och det är du som börjar då, Klara. Ja, jag tänkte... Du bara körde upp direkt. Ja, bra, men ni har redan presenterat er, så det är bara att köra. Ja, nej, men vi ska ju hinna fika sen också, så att nu körde jag på här. Nej, men jag tänkte ju berätta först då lite utifrån vad gör Energimyndigheten inom det här området. Och nu är det ju väldigt många, de här alla projekten vi är med och finansierar, ser man ju liksom nu resultat och vad som har börjat komma fram. Men jag tänkte inledningsvis, det kanske ändå bra att sätta det här i något slags lite större sammanhang, att jag menar CCS och bio-CCS, det är ju liksom ändå en pusselbit av ganska många andra pusselbitar som vi jobbar med och stödjer. Och då blir det ju så utifrån Energimyndighetens perspektiv. Vi ska ju bidra till det hållbara energisystemet. Och framåt i tiden här så är det ju mycket saker som snurrar. Både kring elektrifiering och vätgas, biomassa, bioenergilösningarna som finns och är på gång. Vi jobbar ju också mycket kring det cirkulära och materialeffektivitet. Frågorna förstås. Energieffektivisering har ju funnits med länge. Det brukar ju framhållas att vi är väldigt duktiga på det, men det finns ju fortfarande mycket potentialer att jobba med som kan bidra till helheten. Och sen är det ju det som ni har varit inne på med policy och regelverk. Vi finansierar ju forskning och innovation även kring de områdena, förutom att vi ju jobbar på med sådana uppdrag också. Så att det är ju det här helhetspusslet som faktiskt behövs. Och då fick vi ju ett uppdrag 2018 då från regeringen just för att stödja omställningen inom industrin för att nå klimatmålen. Och från Industriklivet var ju från början fokuserat just på de här processrelaterade utsläppen från de här stora industrierna som vi har, som inte liksom egentligen som järn- och stålindustri, kemi och RAF och så vidare. Men sen fick vi ju en breddning i januari. Avtalet kan man väl säga att det kom ju in utifrån den här politiska överenskommelsen i alla fall negativa utsläpp, och det är ju därifrån mycket av de här arbetena nu som ni presenterar idag med möjligheten att stödja utvecklingen inom bio-CCS-området då.
Och sen har ju Industriklivet ytterligare utvecklats 2021, så nu har vi även ett ben som vi kallar strategiskt viktiga insatser som åtgärder inom industrin men som bidrar till omställningen i övriga samhället. Så nu jobbar vi med de här tre områdena och som har lite olika målgrupper då, kan man säga. Och det som har varit väldigt positivt tycker vi själva då, utifrån hur det har sett ut, det är ju att vi kan stödja allting från, om man får säga, grundforskning till faktiskt investeringar i anläggningar, kan man säga, de första anläggningarna i en ny teknologi skulle man kunna säga. Och då är det mer kostnaderna. Och sen har det ju varit det som har varit väldigt uppskattat, som vi har förstått i den här, med apropå bio-CSS, det är ju de här möjligheterna till genomförbarhetsstudier och förstudier, att ändå kunna få stöd för att göra, för, vad ska man säga, en slags studie för att få ett beslutsunderlag inför nästa steg. Och sen kan man jobba vidare utifrån det och kanske göra mer detaljerade studier. Och som några varit inne på så har vi jobbar ju hela tiden med det här statsstödsregelverket, om det är stöd till företag. Och då finns det ju möjligheter ändå det här att kunna få en 50% finansiering för studier. Och vi tycker det ändå känns som, har verkat vara en modell som ni har uppskattat, ni som har fått det stödet. Men pilot- och demonstrationsprojekt är ju normalt en stödnivå på 25% för den typen av projekt som är liksom maximalt. Sen om man är små bolag kan få lite mer och så vidare. Så att, men det är det som är grunden. Och sen kan man väl säga att nu har vi ju hunnit jobba med det här några år och då till slut det blir ju ganska mycket pengar och det är en del större projekt som pågår nu med pilot- och demoprojekt. Så det är ju drygt 1,5 miljard ungefär som vi hittills har beviljat stöd. Men det är ju liksom för alla de här tre områdena. Och då är det ju såklart några projekt som sticker ut kanske i omfattning mer än andra. Men det vi ser är att det är ju fler, i den här omställningstakten vi är inne nu, så det kommer hända mer och mer framöver. Och det är ju, vi vet ju mer om liksom konkreta planer framåt. Så att, och det är ett 50-tal projekt då som har bäring på CSS-området och vi har ju lite CSU-relaterade projekt också. Så att det är ju allt från kemisk återvinning av plast, apropå lite vad vi tar in i olika verksamheter, och det är ju allt från fossilfritt stål och så vidare. Varje år så gör vi ju en nulägesanalys som vi skickar in till regeringskansliet. Men jag tänker det kan vara intressant för alla att känna till. Där skriver vi ju om det senaste kring den tekniska utvecklingen och också försöker sammanfatta läget kring utsläpp och omställningen. Och sen blir det då en helt ny färsk rapport som kommer inom kort här då från Chalmers Industriteknik som vi har lagt en beställning på då, som blir en kunskapssyntes utifrån alla de här studierna som ni har gjort här inom med bio-CSS-området då. Så det hoppas vi ska bli intressant läsning här närmaste tiden. Så. Sen för övrigt ska jag säga att vi har också en del internationella samarbeten som vi jobbar med inom forskning och innovation. Och det är ju allt från i det nordiska samarbetet, EU, med Clean Energy Transition Partnership som kommer vara helt nytt. Och sen är det ju det här med EUs innovationsfond som, där vi har ju en expertroll. Och vi kan möjlighet också, om det finns behov av att skriva stödbrev etc. Så att vi, det är lite sådana saker som ni kan känna till att vi jobbar med. Mm. Det är toppen. Var lite av varje. Och sen är det ju Mila får... Ja, okej. Okay. Ja, men då byter vi här. Ja, fortsätt du. Så... kör vi lite applåder efteråt. Ja, det är, ja. Det är ni andra som gör. Ja, ni som är på topp här på tå. Det är bara att köra. Ja. Jag ska ta vid och berätta om Energimyndighetens roll som nationellt centrum för CCS, vilket är ett uppdrag vi har haft sedan förra året. Och i stort så innebär det här att främja en ändamålsenlig tillämpning av CCS i Sverige. Och kan man fundera på vad det innebär mer konkret och vad vi arbetar med. Och det ska sägas först att det här är ju inget arbete vi kan göra själva, utan det kräver dialog och samverkan. Myndigheten ansvarar för att planera och driva samverkansforum och omvärldsbevakning. Och dagens event är ett sådant exempel. Vi samverkar också med utpekade myndigheter, Naturvårdsverket och Havs- och vattenmyndigheten och SGU, Sveriges geologiska undersökningar. Och deltar i en rad olika internationella och nationella forum.
Vi ska utifrån staten göra vad vi kan för att främja att alla delar i värdekedjan ska finnas tillgängliga för svenska aktörer. Vi tittar på olika frågor här. Vi utreder eventuella juridiska hinder som kan finnas och lämnar förslag till lösningar. Det kan också vara tekniska och ekonomiska hinder. Vi tittar på frågor som rör bokföring och rapportering av koldioxid, alltså bio-CCS i form av negativa utsläpp eller en kompletterande åtgärd, så det ska kunna tillgodoräknas utifrån klimatmål och internationella klimatregelverk. Sen tittar vi också på frågan om ägandeskap till negativa utsläpp och vad olika vägval där kan få för konsekvenser utifrån statsstöd eller möjlighet till att räkna in det här i klimatbokföring, men också utifrån en möjlig frivillig marknad eller reglerad marknad. Bevaka standardiseringsfrågor på området gör vi. Sen ska vi också verka för möjligheter till export och permanent lagring av koldioxid från svenska verksamheter. I slutet på förra året så lämnade vi ett förslag till regeringen hur ett bilateralt avtal med Norge skulle kunna se ut. Och nu har ju regeringen aviserat i ett pressmeddelande här i april att man avser ingå ett samarbete med Norge och åstadkomma det här avtalet för att möjliggöra import och export. Och vi tittar vidare på andra alternativa lagringsplatser också. Ja, sen har vi ju från i år en roll som auktionsförrättare i ett kommande driftstöd för bio-CCS. Och det här bygger vidare på det förslag som vi tog fram förra året och som vi utarbetade i dialog med många av er som är här idag. En rapport som heter Första, Andra, Tredje som föreslår att ett driftstöd ska finnas i form av en omvänd auktion. Och det har ju regeringen då slagit fast att man ska. Aktörer får lämna bud och den som kan avskilja och lagra koldioxid till lägst kostnad kommer få det här driftstödet. Och politikens ambition är att en auktion ska kunna utlysas i år, genomföras nästa år och att vi kan möjliggöra då en avskiljning och lagring fram emot 2026. Och det man kan säga om möjligheterna till det här är att vi jobbar intensivt med de här förutsättningarna nu, både hos oss och på regeringskansliet. Det ska ju komma författningar på plats. Det här stödsystemet ska statsstödsprövas av EU-kommissionen. Vi behöver vi jobbar med att ta fram en auktionsmodell, mål och andra typer av villkor som behöver helt enkelt både utarbetas och testas. Och mitt främsta medskick är väl att vi vet att de här förutsättningarna och villkoren behöver vara väldigt tydliga och i god tid för att det ska vara möjlighet att delta i en auktion. Och så fort vi har en tidplan så kommer vi annonsera den på vår webbplats. Vi har också ett nyhetsbrev för CCS. Ja. Toppen. Tusen tack. Jättebra här. Och det finns ju säkert många frågor kring det här och nationellt centrum och vad som kommer att hända. Men visst är det mycket som händer just nu, alltså som är på gång kring det här omvända auktioner. Vi kommer väl ändå få se ett system på plats så fort som möjligt. Absolut. Det är väldigt mycket på gång. Och, både hos oss och regeringskansliet och EU-kommissionen. Och inte minst hos er som förbereder det. Så det kommer vi få se. Mm. Ja, det är bra. Och man kan kontakta er, eller hur, på Nationellt centrum utan problem. Och berätta. Alltså, nu får ni ju reda på väldigt mycket vad som händer här och vad man har för utmaningar och sånt. Men de kan man ju även ta upp med er med. Mm. Och vad man ser. Det man kommer att göra, absolut. Mm. Toppen. Budgeten glömde jag nämna, det hade jag tänkt att säga för stödsystemet. I den budgeten som regeringen slog fast i november, eller riksdagen, så är det ju 36 miljarder kronor för perioden 2026 till 2046. Mm. Det är ändå under en 20-årsperiod och man satsar ju väldigt mycket på det här från liksom regeringens sida. Och det är ju alltså väldigt kul. Vi har ju dels målet att Sverige ska bli klimatpositiv 2045, men vi kan ju även hjälpa andra länder att nå sina mål. Och inom EU ska man bli det 2050. Och det här är ju liksom, som vi pratade inledningsvis om, det här är en ny industri som håller på att växa fram. Bland annat Stockholm Exergi, Erik är här från Stockholm Exergi, att det här kommer skapa liksom minst 28 000 arbetstillfällen.
ställen vi kan exportera teknik men även kunskap. Så det här är ju jätteviktigt och det är ju fortfarande många delar som inte finns på plats, men tillsammans kan vi göra någonting positivt utav det hela och skapa rätt villkor och förutsättningar. Så det är jättebra. Ja, kör du. Jag tänkte det kan ju ändå vara bra. Jag menar, som Industriklivet har varit, så har ju budgeten inte liksom fullt ut använts. Och så har det ju varit att det finns ju en vilja att liksom stödja omställningen, om man säger, från politiken. Och sen är det ju frågan om vad är behoven? Är det, vad är det som man faktiskt behöver göra hos alla aktörer då? Vilka frågor är viktiga på? Är det kortsiktiga liksom frågor som ska lösas? Är det långsiktiga? Och vi har ju möjligheten att liksom balansera mellan och ge stöd till sånt som kanske kan vara viktigt på längre sikt, men också det här med kortsiktiga. Så att, sen kommer ju det som vi hör från EU:s innovationsfond och så vidare, så har man, det blir ju mer pengar på EU-nivån också som har aviserats och så vidare. Så att, det är ju möjligheter som finns både i det kanske är andra frågor också som då är mer, ja, det här som ni, det här pusslandet som nu ska lösas framåt i det. Komplexiteten sitter mycket i det förstås. Ja, jag har en fråga längst bak där om vi kan få dit micken. Det är bra. Var aktiv. Jag ska bara kolla med någon. Där var det. Absolut. Jo, jag tänkte lite på långsiktigheten för Industriklivet. Hur ser det ut med kommande val och så vidare? Kommer det leva kvar länge? Ambitionen som det var när det startade har ju varit signalen tänkt till 2040. Sen är det ju liksom att alla, jag menar, man jobbar ju jämt med årliga budgetar och så vidare, men det finns ju aviserat som en långsiktig satsning och så vidare. Så att, sen är det ju, ja, politiken som avgör liksom, blir det. Men det är inget annat så som jag kan säga faktiskt. Någon till fråga. Den fjärde möjligheten där att få investeringsbidrag. Ja. Hur ser förhållandet ut då med omvända auktionen? För det, om man skulle kunna få ett visst investeringsbidrag i ett CCS-projekt och sen då ge anbud i auktionen, så blir det lite, ja, det blir möjlighet att lägga lägre anbud då i så fall. Ja, vi kan ju ge stöd för så att säga merkostnaden vid en investering. Det är ju själva investeringskostnaden då. Så att det är ju liksom en sån fråga som man, i sådana fall skulle man vara med och få ett utfall i auktionen. Hur det här växelverkar då, om man säger, som statsstöd då. Men det är ju en sån där, men det är en möjlig pusselbit i liksom helheten då vid en investering. Men sånt behöver ju villkor reglera, liksom, att man inte kan få dubbelt statsbidrag för samma sak, helt enkelt, för samma åtgärd. Mm. Ja, och sen kommer ju de här frågorna också, vem som äger koldioxidmolekylen också. Och kring de här omvända aktionerna, det har också varit på tapeten. Är det staten som ska äga då liksom minusutsläppet om man är med i den här omvända aktionen? Eller är det själva bolagen som avskiljer dem som kommer att äga dem? Eller är det lagringsplatsen? Jag hoppas ju att det inte är lagringsplatsen, men i alla fall, för då kommer inte finnas några incitament till att avskilja det. Men de bitarna är också väldigt viktiga. Och det känns som lite grundläggande för att få igång det. Men certifieringen pratade ju också om, och verifiering. Det är också viktiga bitar. Så vi har många grejer här som behövs fås på plats. Men vi har lite fler frågor här. Ser ni fortfarande att tidsplanen håller, att aktionen kommer ske i början av 2023? Det är den tidplan vi arbetar för just nu. Den är ju tajt. Den har varit tajt redan från början. Men ja, vi gör allt vi kan för att det ska kunna bli av. Och så en fråga till här till dig, Mila. Ge stöd till initiativ för permanent lagring i Sverige. Till initiativ? Ja, det här är ju ett driftstöd för hela kedjan för att få till en kompletterande åtgärd. Och just nu finns det ju inga lagringsplatser. Nej. I Sverige. Så det är inte ett sådant stöd. Men SKU har väl gått ut och sagt i alla fall att man vill göra de här geologiska undersökningarna som en fortsättning på det som, den rapporten som togs fram 2011. Så det är i alla fall på gång. Ja, det är en fråga som Nationellt centrum tittar på, alternativa lagringsplatser. Och det kan ju ingå både inhemska och internationella lagringsplatser i det. Ja, men toppen. Ja, var det några fler frågor från publiken?
Jaha, jag har en till fråga. Sorry. Ja, biokol också. Det har ju varit på tapeten. Det ingick ju inte i den här, i de här omvända auktionsförfarandet. Men vad tror ni, hur kommer ett sådant stödsystem se ut i framtiden? Och kommer det ske någon ytterligare utredning kring det? Jag vet inte faktiskt. Jag har inget svar på den frågan. Sen tycker jag det är alltid intressant med ordet biokol. Jag bara tänker att det finns, används biokol i helt andra sammanhang också. Men det kanske. Och just med ett sikte på järn- och stålindustrins omställning. Men jag förstår, det här syftar mer på... Ja, som kolsänka. Ja, kolsänka, precis. Och det skrev man ju i klimatpolitiska vägvalsutredningen att biokolen ska ju stå för ungefär 10%. Så det är ändå en stor andel. Men jag vet inte, Benny var väl här inne också. Har man någonting kring biokol? Det var ju någon utredning som gjordes först. Men det är ingenting som har tagits med i det här driftstödet. Det första, andra, tredje och den utredningen. Ska du bolla vidare till Svante eller? Ja, jag tror det. Svante då? Svante, du får köra nu och svara lite här. Ja, då får jag nästan ta en fråga på nytt här, för det var ju blivit visningslek när alla skulle skickas vidare. Vad skulle jag egentligen svara på? Aha. Ja, men biokol ingick det som är klart inte. Är ju att i vår rapport om det här regeringsuppdraget har sagt att biokol ska inte ingå i stödsystemet. Mm. Och vi har ju inte, däremot inte uteslutit att det kan vara lämpligt som kolsänka i andra tillämpningar, men det är någonting som man då får utreda separat. Och vi har inte fått något ytterligare uppdrag från regeringskansliet eller regeringen om att göra någon sån utredning. Mm. Så att det sker ingenting där just nu. Mm. Utan det som sker är ju att vi inom ramen för våra olika program, bland annat Industriklivet, så har vi ju lämnat stöd till en del projekt som hanterar biokolsfrågor ur olika aspekter. Ja, men det var väl bra svar. Toppen, men tusen tack. Och ni finns också här och svarar på frågor. Och det är ju jättebra, alla de här frågorna. Ja. Därför vi behöver ju samverkan och vi behöver få utreda de här frågetecknena. Och det är väl ett ypperligt tillfälle att ta det här. Tusen tack Klara och Mila. Och Klara, du ska sitta kvar. Ja, just det. Tusen, nu får de applåden tycker jag. Bravo. Så, då ska vi kalla upp igen. Nu behöver vi ställa i ordning lite här med stolar. Nu ska vi ha en uppsamlande slutdiskussion här. Måste ju sitta lite här. Här har vi en plats till. Ja, men hur känner ni nu då? Hur känner du då, Anna-Karin, efter alla de här presentationerna? Ser du hoppet? Absolut. Jag ser hoppet. Och det är jättekul att det är verkligen liksom att man kommit så långt på många håll och kanter. Men jag hör också, vilket vi också själva brottas mycket med, just det här med att det är så mycket osäkerheter. Och att det är svårt att ta investeringsbeslut om det är allt för mycket osäkerheter. Oavsett var någonstans man är i värdekedjan. Och det är just den här värdekedjan man måste få ihop. Du ställde frågan det där, men 2026, är ni klara då? Ja, men det är klart att hela värdekedjan måste vara på plats. Mm. För de som vill och behöver starta upp i stor skala att implementera CCS 2026. Då måste allt finnas där och det måste också vara okej pris. Mm. Även för de som är först ut. Och det i sig är utmanande. Både att få ihop det tidsmässigt men också allt det legala som krävs. Och sen också naturligtvis finansiering som har påtalats flera gånger. Men det är väl det. Men det finns absolut, det är jättekul att se att det är så mycket på gång och också i så många delar av Sverige. Men jag hör också den här liksom osäkerheten och risken. Stora utmaningar. Ja, ja. Ja. Och Leif, det var ju ett tag sedan du pratade nu, men du var ju ändå här. Du har ju lyssnat på de andra också. Hur känner du då? Vad är dina reflektioner? Ja, nej, men det är jätteintressant att ta del av alla. Ska vi slå på den? Det ska bara vara att ta upp den. Så, ja. Tack. Det ordnar vi lätt. Nej, men det är intressant att se bredden i alla diskussioner och presentationer och mycket som händer. Mm. Och det är klart att alla tycker ju att det är kort om tid och mycket som ska hända och så vidare. Men samtidigt brukar det vara så att när det rullar på saker och ting så händer det ganska snabbt. Så att jag tror det. Jag tycker, och det kan vara lite springande punkt i den aspekten på att säga att den risken, vi är ett fjärrvärmebolag för det första. Så vi kan inte ta någon risk för på fjärrvärmekundernas bekostnad. Det går ju liksom inte, utan det måste ju vara en trygghet där. Och risken ligger ju i investeringen. Därför att om man väl har en investering på plats och den tryggad,
då ska ju bara så att säga, den rörliga intäkten motsvara de rörliga driftkostnaderna. Det blir ju självuppfyllande så att säga, om man kör den eller inte. Utan det gäller att hitta det där första steget då, att man verkligen tryggar en investering. Och det är lite svårt på ett sätt av de här omvända aktionerna som då tänker på ett annat sätt helt enkelt. Jag vet. Initialt så var det väldigt för att man skulle ha ett investeringsstöd, ett rent investeringsstöd istället. Ja, det hade ju tryggat oss på ett helt annat sätt naturligtvis för att ta ett beslut. Hur känner du, Sofie? Ja, men vi är väl på samma bana där. Vi hade också önskat att det var åt det hållet. Mm. Och vi har kommit väldigt långt med aktörer runt om oss för att få hela värdekedjan på plats. Men för att trycka på knappen och skaka hand så krävs det ju att vi har finansieringen på plats helt enkelt. Så det är en viktig puck att lösa för att kunna ta de stegen och ja, sätta igång. Och det är ju lite som Anna-Karin är inne på också. Är de igång och sätter till den delen av kedjan, då kan ju vi också. Allt måste synkas och allt måste ske samtidigt. Så är det ju. Mm. Ja, någon måste ju starta här, eller hur? Mm. Eller vad säger du, Klara? Ja, precis. Nej, men det är ju det här. Jag förstår ju den sitsen att man, det här med investeringsbeslut och sådär. Och det, sen med det, jag tänker, det stödet vi har kunnat ge under tiden, det fungerar till en viss gränsen måste ju andra pusselbitarna komma på plats och då får vi ju göra det här jobbet vi gör just nu. Men sen i slutändan så är det ju de politiska besluten och så vidare att komma överens och ordna vissa den här ramarna och avtalsfrågor etc. Så att det, men jag tänker också att ju mer det är förberett också och man har mer beslutsunderlag i olika organisationer så är ju också möjligheten att trycka på knappen när förutsättningarna så att säga är på plats. Det hoppas jag ju då att man är mer rustad för att kunna snabbt ta sig vidare då. Ja, precis. Ja, för de här förstudierna betyder ju jättemycket och liksom det platsspecifika. Eller vad tycker du, Christer? De har väl betytt mycket för er? Att göra en förstudie kring det här och att det är en finansiering från Energimyndigheten i alla fall till hälften. Ja, den är ju jätteviktig. Det gör att vi kommer ju liksom igång springandes kan man väl säga. Och vi kan bottna med vissa frågor på ett sätt som vi kanske inte hade gjort själva direkt då i så fall. Så att den har varit jättebra. Mm. Toppen. Hade vi några frågor från... Nej, jag har frågor här. Nu ska jag skärpa mig. Eller skriver du en fråga? Nej, okej. Jag får inte upp någonting. Ska jag försöka runda av nu? Okej, var det ni ville få fram? Det kunde ju bara sagt. Ja, men nu har vi i alla fall lyssnat på alla här. Och ni finns alla här i pausen. Och ni vet att det blir förhör när ni kommer tillbaka. Vilka nya människor ni har träffat. Det blir slumpmässigt förhör också. Jag kommer bara ta upp någon här. Men fika nu och pausen håller på till... 14.20 nu så det blir rätt. 14.20, vi har en halvtimme på så det är bara att köra igång. Ut, fika, nätverka. Toppen, ta hand om er nu så ses vi snart igen. Men nu har jag Viktor bredvid mig här. Viktor Stenberg från Chalmers. Ja, industriteknik. Industriteknik. Ja, det är viktigt med den kopplingen. För är det man får faktiskt... inte bara säga Chalmers? Nej, för alltså, jag har ju varit forskare på Chalmers. Ja. Men sen man börjar på så att säga, och jobbar med stiftelsen, eller i mitt fall då med det som är aktiebolag. Mm. Då får man ju vara noga med att peka ut den skillnaden, för annars tror de att man bara ska göra en massa forskning ofinansierat. Så det är... Det får man okay. Det är jätteviktigt. Ja. Men du har gjort en kunskapssyntes i alla fall från Industriklivet. Ja, med två kollegor. Med två kollegor, du är inte själv där. Är kollegorna precis. Här idag eller? Nej, de kunde inte komma. Nej. Men det är bra att du är här i alla fall och berättar. Annars hade det varit torftigt. Ja, hur länge har du varit på Chalmers Industriteknik? Jag har varit i ungefär ett år. Mm. Så jag disputerade för ett och ett halvt år sedan. Så började jag där. Och ja, jag introducerar lite mer om företaget snart. Stoppen. Ja. Ja. Ja, men välkommen upp så får du köra din presentation. Du ska bara vara och trycka på sidan, eller hur? Ja, jag tror det. Ja. Ja. Ja, du har ju den där. Ja, precis. Ja, jag har redan förberedd här. Ja. Ja, här står det Chalmers Industriteknik. Och det är väl flera olika namn att hålla reda på här. Vi hade ju Chalmers innan då. Och då har vi ju då dels...
Vi har ju Chalmers Industriteknik som i sig är en stiftelse. Och den grundades Chalmers 1984. Och sen själva stiftelsen i sig då har tre olika helägda dotterbolag. Varav ett är då CIT Industriell Energi. Och det är där jag och mina andra kollegor, varav två var medförfattare i den här rapporten som vi jobbar med. Och vi är konsulter och vi jobbar framförallt med industriella energisystem. Och man kan säga för stiftelsen i stort då, så är det mycket så att man grundar den här för man ville börja egentligen att ta innovationer och ny teknik från forskning ut till industrin. Så vi har ungefär 50% av anställda inom stiftelsen som är disputerade. Och jobbar mycket med energieffektivisering, processintegration sen länge. Och sen kan man väl säga att det här är väl ett tydligt projekt då, som är en koppling mellan industri och myndigheter då. Och som jag nämnde är det mycket fokus på ny teknik och forskning och se vart vi är på väg framåt och hjälpa till i industrins omställning. Och det som kännetecknar oss annars är att vi tittar på systemperspektivet och ser till dels det, så att säga, effektivisering men också kostnadseffektivt då. Och sen lite bakgrund kring det här projektet då. Vi har ju redan fått lite info kring Nationellt centrum för CCS. Och det här projektet kan ju då ses som en form av kompetenshöjande kommunikationsinsats inom det här området. Och då fick vi möjligheten då att ta del av den här idén då som presenterades av Energimyndigheten, som var att man valde ut ett visst antal projekt då som man knöt till bio-CCS-området. Där man då ville att vi skulle sammanställa lärdomar och erfarenheter och helt enkelt gå igenom de här rapporterna, både slutrapporter och de som är så att säga pågående projekt inom det här området. Och det inkluderar dels då framtida bio-CCS-anläggningar, men också en del projekt, till exempel då Sinfracap som vi hörde om innan, som då inkluderar mer så att säga värdekedjan för CCS, både för biogena och fossila utsläpp. Och värt att påpeka här då att vi inte inkluderats några forskningsprojekt i det här sammanhanget då. Och som jag redan var inne på så är det dels då har vi utgått från vissa slutrapporter och en del då pågående projekt, och då har vi så att säga haft så att säga ansökan och titta på när vi har tittat på de projekten. Och vi har delat upp det i så att säga tre kategorier. Dels det som vi kallar genomförbarhetsstudier, pilottester och mer samverkansprojekt då. Och jag ska gå in mer på skillnaden mellan de här projekten och ge exempel på detta då. Om vi tar den första typen då, som är mer genomförbarhetsstudier då, så tittar man i många av de här projekten då i så att säga innan så här förprojektering, innan det man kallar front-end engineering design då. Och de här fokuserar kanske särskilt på just infångningsdelen, men också i väldigt många fall då på logistik kopplat till mellanlagring och transport till en hamn till exempel, men också då även till viss del då på slutlagringen. Så det är hela värdekedjan, och i många fall så handlar det då om att man vill fördjupa kunskapen om CCS för en specifik anläggning eller flera anläggningar. Och det som man vill ha det här till då, jo, man vill ta fram underlag för att kunna avgöra kring ett kommande beslut om man ska investera i det här. Och typiska frågeställningar som man brottas med här då, det är ju då rent tekniskt och logistiskt hur det här systemet skulle se ut. Men också kring energiflödena och se vad det faktiskt skulle kosta då att bygga det här. Och om vi ser de här projekten då som är avslutade, så ser ni att det är ganska stor spridning, dels med olika branscher men också geografiskt och form av bränslen som man kommer in till de här processerna då. Så det är en härlig mix av olika projekt. Och sen hade vi en ännu större mängd då projekt som man kan säga är pågående. Och här kan man väl säga så att även om vi inte har fått ta del av de härliga slutsatserna än av själva projekten då, så finns det ju fortfarande, är det fortfarande viktigt att titta igenom det här för att få en inblick i vad som pågår på området. Och här uppmuntrar väl, precis som redan sagts tidigare idag, att man interagerar med de som håller på med de här projekten också då.
Den andra typen av tester då, det är då pilottester då. Och då har det varit 3 stycken projekt kopplat till HPC. Det som vi fick höra introduktionen till tidigare också. Men också en form av amin då, som är ett organiskt lösningsmedel. Och vad är poängen med de här testerna generellt då? Jo, här vill man då skapa kunskap som är viktig när man ska gå upp och dimensionera upp då till fullskalig process. Och det kan vara dels då att man har till exempel en beräkningsmodell som man har som ska förutsäga hur processen kan köras i full skala. Men också få liksom data som man kan använda för att dimensionera och i sin tur också då kostnadsuppskatta de här processerna. Men också då skaffa drifterfarenhet. Och typiska frågeställningar som de här presenterar då, det är lite mer av praktisk karaktär då. Alltså att testa det här och se hur det funkar med specifika rökgaser. Men också se vilka optimala omständigheter är det som man kan använda för de här anläggningarna. Men också se då vad man faktiskt kan verifiera. Vi hörde ju innan det här med att man kan ha problem med att vara degradering av till exempel solvent. Hur funkar det faktiskt i praktiken? Så det är intressanta tester som man gör här då. Och här ser ni de projekten som varit inkluderade i det. Sen har vi det som var kanske svårast att kategorisera här då. Det har vi dels en form av vägledning för fjärrvärmebranschen då, kopplat till bio-CCS, där då Energiforsk har gjort en syntesrapport. Så man kan säga att den här när man tittar på det här så blir det liksom en syntesrapport på en syntesrapport. Så den är lite speciell att få med här då. Men många av de här slutsatserna som ändå kommer fram här är sånt som vi också ser i de här projekten då faktiskt. Sen har vi då Sinfracap som jag nog inte behöver introducera så mycket mer, för det fick jag en jättefin introduktion till tidigare. Och här då kan det handla om att titta lite på utvecklingsvägar, vart man är på väg framåt, och även det här med affärsmodeller, hur man får det att funka. Inte bara liksom kortsiktigt, utan det förstod vi också att det ska ju funka om 20, 30, 40 år. Och när vi då tittar på de resultat som vi har fått ut, då har vi försökt se, okej, nu tittar vi på alla de här projekten som ni gjort och gör, och så ska vi försöka se vad ser vi för gemensamma trender, vart ser vi skillnader. Och då har vi tittat på, okej, vilka parametrar är det som påverkar när vi ska utvärdera till exempel kostnaden för att fånga in koldioxid. Och då har vi pekat ut sådana parametrar som vi ser då. Och en sån viktig parameter, det är själva koncentrationen av koldioxid. Om vi tar ett extremt fall, det som ni säkert alla har hört talas om, direct air capture, då ligger vi på 400 ppm som vi ska jobba med i koldioxidkoncentration och som vi då ska försöka fånga in. Och det kräver ju väldigt mycket energi. Det blir ju betydligt enklare när man har i en förbränningsprocess då, i vissa fall då, som till exempel Stora Ensos anläggning, snarare ligger på kanske 22%. Då är drivkraften mycket större då för att faktiskt kunna skilja ut den här koldioxiden. Och då blir kostnaden också lägre för det. Men här har vi väl i lägre spannet från de här punktutsläppen, snarare då avfallsförbränning, då ligger vi kanske kring 7% i det vi har sett i de här vissa studier. Då. Så generellt sett så högre koldioxidkoncentration är enklare och billigare infångning då. Sen har vi redan varit inne på idag det här med driftprofilen då, att kontinuerlig drift vid full last årligen då ger billigare infångning då. För då kan du bättre utnyttja utrustningen, och det blir också enklare faktiskt vid inköp av typ av utrustning du ska ha. Sen är det också så att storleken på utsläppen spelar roll. Större utsläpp tenderar att ge billigare infångning via skalfördelar då. Det är inte alltid nödvändigt sant i alla fallen då, utan det kan till exempel vara så att du har brist på till exempel plats på anläggningen. Jag återkommer till det. Sen har vi också det här med, det är inte nödvändigt så att bara för att man har väldigt mycket utsläpp på anläggningen i stort, så kan det vara så att det här är fördelat över många olika skorstenar, och det försvårar ju infångningen. För då behöver du antingen koppla samman det här och ha en gemensam infångningspunkt, eller så behöver du ha separata punkter där du faktiskt fångar in koldioxiden. Så generellt sett bättre att ha en då, punkt där du fångar in och släpper ut då.
Och för de som har flera skorstenar behöver man ju då balansera den här klimatnyttan med att såklart vill man ju fånga in allt, men det kan vara så att vissa, vi hörde innan tidigare att man diskuterar om man ska ha en eller flera punkter vid infångning. Sen när det kommer till rökgaserna ytterligare då, förutom just koldioxidkoncentrationen, så kan man väl säga så att om man har mindre föroreningar, och vad kan föroreningar vara för någonting? Jo, det kan ju vara dels form av partikelemissioner, men kan också vara kväve och svaveloxider som kan till exempel degradera en solvent. Och det vill man ju helst ha så lite av som möjligt. Och har man lite av det så blir det ju lättare också och billigare att fånga in koldioxiden. Och sen när det kommer till infångningsgrad, i princip alla de här studierna så ser vi ju då att man ligger på en målsättning att fånga in 80-90%. Och varför gör man det? Jo, man vill ju såklart fånga in så mycket som möjligt, men det tenderar att vara så i alla fall med de här post-combustion capture-teknikerna att man går man närmare 100% så ökar energiförbrukningen väldigt mycket, och då vill man undvika det. Men här är såklart en avvägning man behöver göra för kostnadsmässigt också. Sen har vi också varit inne lite grann på det här med miljötillstånd, för här kan man då, det kan ju påverka hur mycket man faktiskt kan, hur lätt det är att implementera en avskiljning av koldioxid. Till exempel så skulle det kunna vara att man har ett befintligt tillstånd, hur mycket värme man får kyla bort från en anläggning som man inte då kan överstiga eller behöver helt enkelt få till ett nytt tillstånd. Så det kan ju då begränsa vad man faktiskt kan få till. Och på den frågan så kan man även nämna det här med energiintegration. För många av de här infångningsprocesserna, de kräver ju energi, antingen i form av el eller värme som man behöver stoppa till då. Och om man har möjlighet att utnyttja överskottsvärme så kan man få en lägre kostnad. Och vi hörde också tidigare att det kan vara så att man till exempel har en process som man använder HPC, att man faktiskt får mer, så att säga, man kan öka mängden fjärrvärme man producerar. Men då behöver man ju också kunna få till det rent kostnadsmässigt, att man kan göra avkall på elproduktion då. Sen när det kommer till utrymme då, så behöver man ju faktiskt ha markyta tillgänglig för det här. Och det är inte alltid en självklarhet. Men där kan man ju säga att det finns till exempel anläggningar som har, så att säga, befintlig. Det kan vara byggnader som man inte använder idag, eller helt enkelt förbränningsanläggningar som står nere, som man då skulle kunna använda för att inhysa en sån här infångningsanläggning nära själva, så att säga, förbränningsanläggningen. Och det kan ju få ner kostnaderna då. Sen när det kommer till energislag då, som man, och det är ju både så att säga på råvarusidan vad man stoppar in till processen, men också vad man faktiskt producerar. Och här är det inte alltid så lätt att avgöra då vad som är bäst för den här anläggningen i fråga. Och här är det väldigt individuellt för olika anläggningar, skulle jag säga då, med hur faktiskt man ska prioritera här. Och det påverkar ju också då möjligheten att faktiskt fånga in koldioxiden på ett billigt sätt då. Sen har vi också det här med att vissa av de här anläggningarna, de använder ju avfall som bränsle. Och det gör ju då att man har kanske bara en del som är biogen. Och för att finansiera, så att säga, all koldioxidinfångning, så behöver man ju ta hänsyn till det då, att en del kan styras av utsläppsrätter och en annan kan styras av någon form av negativa krediter för, eller omvända aktioner. Och sen när vi rådde oss med att ta fram en liten figur, så att det inte bara blir massa text, tänker jag. Så här ser vi en figur när vi tittar på olika anläggningar, de som har presenterat kostnader då. Och här går vi från vänster till höger och så ser vi antalet drifttimmar för de här anläggningarna. Och då kan man börja här uppe och så ser man något som bara körs 1000 timmar per år. Och då ser man att kostnaden är hög då. Det här är en hetvattencentral i Uppsala. Och sen så går vi åt höger, då ser vi, om vi går i extremfallet här med Stora Ensos mesaugnar som ligger på 8400 timmar per år, då är kostnaden lägre. Så då fick vi ju det besannat, precis det som vi sa innan då, att fler drifttimmar ger lägre kostnad. Sen har vi också då att, om vi ser att storleken på de här bubblorna ger en indikation på hur mycket faktiskt koldioxid som släpps ut då. Och om vi går från extremfallen här då, så har vi här då Bodens Energi som ligger på de här 18 ton per timme ungefär, till det här fallet återigen. Då ser vi ju då att man har lägre kostnad. Sen är det ju såklart andra parametrar som också kommer in, men det här ger ändå ett hum om vad faktiskt skillnaden blir då. En annan
slutsats man kan dra är att de här orangea bubblorna då, som är för kyld ammonia process, de ligger ju inte lägst för några av de anläggningarna som utvärderar de olika metoderna. Så det verkar snarare vara då HPC och aminbaserade infångningstekniker som man ser allra mest positivt på. Då. Om vi då tar nästa steg i så att säga värdekedjan och tittar på själva förvätskning, mellanlagring och transport. Vilka faktorer är det då som spelar in? Vi har redan varit inne på en av dem minst tidigare idag här då, och det är geografisk plats då. Eftersom alla de här projekten egentligen då fokuserar på att skeppa ut koldioxiden förr eller senare, så är det ju då en närhet till hamn en tydlig fördel för att få ner kostnaden för hela kedjan då. Sen kommer det också till att man måste ju faktiskt ha utrymme för att faktiskt ha en sån här förvätskningsanläggning mellan lager och en hub för att faktiskt transportera det här. Och här har flera projekten också dragit åt slutsatsen att det är ett fördel till exempel att ha nära tillgång till ett hamnområde där det finns såklart då befintlig yta då, som man kan nyttja. Och för driftprofilen så är det precis samma som för själva infångningen. Då, att det är en fördel att ligga högt i en kontinuerlig genomströmning för den här processen. För det gör att du kan få en hög utnyttjandegrad av till exempel fartyg. Att du inte har en del på året så kör du liksom fem båtar och sen en annan så kan du bara nyttja två av dem. Det får ju också ner kostnaden då. Sen har vi också storlek, och även här är det så att det tenderar att vara så att större så att säga koldioxidutsläpp genererar skalfördelar. Du kan använda större båtar och få bättre ekonomi i det. Sen har vi också varit inne på det här med tillförlitlighet eller sån här osäkerhet i transportkedjan. För här kan det ju vara så att man vill ju så att säga, när vi genererar koldioxid från en anläggning så vill man ju säkert att den kommer att skeppas iväg. Om man har en osäkerhet där så kommer ju det behöva vägas upp med att man behöver dimensionera upp ett buffertlager, och det ökar ju genast kostnaden. Så här behöver man se över den balansen då. Och sen kan man säga att den delen som egentligen har varit minst fokus i de här olika studierna, det är ju själva slutlagringen då av koldioxiden. Och här kan man väl säga att i nästan alla de här projekten tittar på då permanent lagring offshore utanför Norge eller Danmark. Det är bara några enstaka fall så nämns det i de här slutrapporterna att man möjligen tittar på rörtransport i Sysavs anläggning till exempel utanför Danmarks kust. Då. Men annars så är det då med båt då till de här ställena. Och vad det gäller svenskt territorium så känns det ju som att så är ju bedömningen att det får vänta till möjligen senare då i så fall. Men än så länge så är det ju begränsade möjligheter. Då. Om vi då tittar lite och försöker sammanfatta lite kring värdekedjan i helhet. Vad är det som egentligen styr möjligheten att få till det här då? Så om vi tittar dels på tidsplanerna så är det tydligt att i de här projekten så ser man att den första fullskaliga anläggningen kan komma på plats mellan 2025 och 2030. Och det som man nämner framförallt här då, det är att det är långa ledtider att få till då logistiklösningar och tillståndsprocesser. Så även om man så att säga skulle få till finansieringslösningen så tar det ju några år att faktiskt få till det här. Just vad det gäller tillståndsprocesser så påpekar flera av de här projekten att man behöver titta över det här så tidigt som möjligt och egentligen se över om man till exempel kan få till ett sånt här ändringstillstånd för att få till en bio-CCS-anläggning eller om man behöver ett nytt tillstånd för det här då. Och det är flera olika tillstånd som man behöver titta på, och det poängteras även då att man bör samordna om möjligt då olika sådana här tillståndsprocesser för att snabba upp det tidsmässigt. Och ett ord som egentligen är genomgående, inte bara i de här projekten men också för dagen, det är ju det här med samverkan då. Att det finns många aktörer längs kedjan som behöver involveras, och det är inte nödvändigt så att de som är utsläppare är de som är bäst på logistik. Så här behöver vi liksom, allas kunskap behöver komma in. Och det poängteras i flera rapporter att man behöver kommunicera över de olika gränserna då, med olika intressenter och nätverk, och i allmänhet behöver man liksom nå ut, och det lät ju väldigt lovande med Växjö Energis satsning där just med att nå ut, att det är många som har fått upp ögonen för det här då. När det kommer till affärsmodeller då så kan man väl säga att här händer det ju väldigt mycket.
Och vi hoppas att det ska hända ännu mer då, just kopplat till det här då. Och här är det ju nödvändigt, här är det ju faktiskt så att det kan ju vara så att alla stödmöjligheter är inte möjliga för alla aktörer. Och då behöver man se över vart man själv då kan få stöd. Om det inte är via omvända auktioner, vad är det annars? Och här behöver man ju också se, vissa av de här processerna använder ju avfall som bränsle. Hur kan man då finansiera det här jämfört med om man bara har en ren bio-CCS-process? Och sen kan det också vara olika förutsättningar, till exempel om man har ett kommunalt energibolag jämfört med att ha ett börsnoterat bolag, i form av att ett kommunalt bolag kanske i högre grad kan faktiskt motivera utifrån en samhällsnytta och genomföra det här. Medan ett börsnoterat bolag kanske snarare behöver kanske fokusera lite mer på det här med tillväxt, och det kan ju påverka just en sån här investering. Sen just legalt så kan man säga att här sker det väldigt mycket, och det är många rapporter som påpekar att här ser man väl som en möjlighet att de här hindren som finns idag då, att det ska till ett bilateralt avtal och så med Norge till exempel, att det tror man kommer undanröjas. Så här ser man egentligen inte så stora risker faktiskt. Men vi var inne på det här tidigare idag med osäkerheter, och om man tittar på de här olika projekten så är ju våran upplevelse att man ser att det är störst osäkerhet egentligen kopplat till själva transport- och lagringsdelen. Vad det gäller de här infångningsteknikerna så känns det som att där har man kommit lite längre vad det gäller att få ner osäkerheten, men det är ju såklart hela värdekedjan som ska gå ihop då. Lite reflektioner som vi har gjort när vi har tittat på de här olika projekten, det är att om vi tittar på de stora utsläppskällorna nationellt då, så kan man väl säga att de här projekten som är här, då är det egentligen ganska få av dem som är kopplade till massa- och pappersindustrin, samtidigt som de har ju egentligen en väldigt stor potential och de har stora volymer och ofta god tillgång till hamnar då, som vi ser i det här projektet är en viktig faktor då för att få ner kostnader. Och här kan man ju då fråga sig hur man kan nå ut till de aktörerna också. Och jag är glad att se att även Billerud Korsnäs var här idag och även involverad i projekt då. Men det finns ju fler aktörer. En annan del i det här är ju faktiskt att alla de här projekten egentligen, de fokuserar ju på de bränslen man faktiskt har i sina anläggningar idag. Samtidigt som man tittar på ett scenario liksom 5-10 år fram i tiden. Och då kan det ju faktiskt vara så att det blir aktuellt med andra bränslen. Och då är ju en fråga, vad blir effekten då på den här kalkylen? Dels för själva infångning och liksom hela, framförallt infångningen då, vad blir effekten där och liksom kostnadscaset för det? För att dra ett exempel så kan det ju vara så att vissa bioråvaror som vi idag använder, till exempel kraftvärme, kan vara sådana som blir aktuella för att producera biodrivmedel. Det finns ju stora ambitioner, till exempel raffinaderisektorn då, att producera mycket mer biodrivmedel. Så då, den aspekten så känns som att den har man inte riktigt med här, alla följer de här rapporten då. Och en annan faktor är att de här projekten har ju varit med fokus på bio-CCS. Samtidigt så skulle man ju kunna se att inom vissa sektorer, som till exempel raffineribranschen och cementindustrin, de skulle ju kunna bli biobaserade och därigenom då även bio-CCS-aktörer. Så det hade ju varit intressant att även ha med dem i det här sammanhanget då. För att sammanfatta lite kring det här med nyckelinformation för nya sökande då, förutom det som redan har framkommit. Och där skulle vi rekommendera att man behöver se över sina egna specifika förutsättningar. Det är en del. För vi ser att det kan finnas omständigheter som gör att du har ett väldigt kostnadseffektivt case. Till exempel om du kan samverka med andra aktörer eller att du har redan överskottsvärme som du kan använda till processen. Men samtidigt är det viktigt också att titta på liknande anläggningar. Vad har de dragit för slutsatser? Och då är det ju jättebra att kunna ta vara på dels de rapporter som finns för specifika företag, men också den rapport som vi kommer släppa som ändå sammanfattar olika projekt då. Så man kan få en liten insyn i okay, vilka skulle vi kunna titta på när vi ska jämföra då. Sen en annan viktig del, det är ju faktiskt att det behöver testas i större skala och man behöver verifiera det här då.
Och då finns det ju möjlighet att till exempel då samköra utvärdering av möjliga infångningstekniker. För här är det ju så att det är många som sitter i samma båt så att säga i att liksom få till det här långsiktigt. Och då skulle man kunna se över och faktiskt samköra utvecklingsarbete det här. Och då kan jag nämna som ett exempel då Stockholm Exergis ambition att till exempel kunna använda syntetiserade då rökgassammansättningar och testa i deras pilotanläggningar till exempel. En annan del då är att just det här med att man ser att det är stora energiflöden som kommer ändras på anläggningen när man ska till en infångningsanläggning. Och då är det ju viktigt att ha koll på då hur man faktiskt ska prioritera här då. Och det kan vara till exempel över året hur man ska agera för infångningen. Men också vad man faktiskt ska titta på, faktiskt vad vi producerar och vad man stoppar in. Hur man kan optimera det på ett bra sätt. Och här kommer det också in då såklart framtida energipriser. Och en fråga som också förekommer i många, det är ju det här med värmepumpning, om det är något som man är intresserad av. Och i så fall till exempel använda el för att producera mer värme, om det är intressant eller inte. Och sen var vi inne på det här med tillståndsprocesser. Och där hade vi ju på förslag från vissa projekt då att man ska titta på att slå ihop samrådsprocesser, till exempel för detaljplan och miljökonsekvensbeskrivning. Men också att titta på säkra mark då. Dels se vilken mark man skulle behöva och då faktiskt säkra att man kan ha den här nyttjaren för värdekedjan. För som vi är inne på i hamnarna så det ser ut som det är mycket med plats, men det kan vara mindre än man tror då. Och sen också titta på faktiskt en affärsmodell som funkar långsiktigt. För det kan ju vara, alltså det finns fortfarande en begränsad budget då, till exempel för omvända aktioner. Och då kan det vara så att man behöver titta på annat underlag för finansiering, vare sig det är offentligt eller privat då. Och de som är aktiva inom avfallsförbränning, då behöver ju se över att du både har en fossil och biogen del som du vill ersättning för den koldioxid du fångar in. Och sen kan det inte betonas nog behovet av att samverka med olika aktörer inom olika delar av värdekedjan då. Och här ser vi ju det som på exempel, och många av de här projekten är faktiskt många aktörer inom olika delar av värdekedjan. Så det, på det sättet så ser det ju väldigt bra ut då. Och när vi har sett lite i korthet vilka effekter vi faktiskt sett från stödet. Dels då så är det ju, det ska jag säga nästan är den stora, det har blivit en stor ökning vad det gäller kunskapen kring att implementera bio-CCS i Sverige då. På ett gäng olika anläggningar då. Och sen så har vi också sett att det här har ju lett till fördjupade studier. Dels då med finansiering från Industriklivet, men även i Stockholm Exergis fall då stöd från EUs innovationsfond. Och vi har även sett att många av de här projekten faktiskt är då och har lett till utvecklade samarbeten med olika aktörer som kommer behövas för att faktiskt realisera det här i framtiden då. Och vi kommer att publicera en färdig rapport kopplat till det här då, i lagom till midsommar tror jag den kommer ut. Så då får ni hålla utkik på Energimyndighetens hemsida. Och ni får jättegärna höra av er till oss om ni har ytterligare frågor eller till Energimyndigheten. Det var det jag hade att säga. Toppen, tack! Ja, det var en riktigt bra sammanfattning. Hur kändes det själv när ni har gått igenom alla de här olika rapporterna? Var det något du reagerade på extra mycket på? Först när vi fick den här uppgiften tänkte jag, wow, vad kul att sitta och läsa igenom alla de här och försöka få hitta någon röd tråd. Men det var generellt sett skulle jag säga att man såg en samsyn kring liksom hela värdekedjan som helhet. Och mycket var ganska gemensamt. Mm. Dock så var det väldigt tydligt att olika anläggningar har olika förutsättningar att få till det här. Och för en anläggning kan det vara en begränsning med tillståndsfrågan om man kanske har grottat ner sig väldigt mycket det och ser att det är väldigt viktigt. Medan en annan anläggning snarare ser på energibalansen inne på anläggningen och ser att men det här vet jag, alltså det här behöver vi jobba mer med, eller väljer att man fokuserar mer på vilken faktiskt teknik man ska använda. Så det att man ser en samsyn med lite generellt sett att så här, men det kommer kosta ungefär så här mycket och vi ser att vi liksom inte är jättelångt borta från de andra vad för typer av tekniker vi tittar på. Men det är olika vad man väljer att kanske fokusera lite extra på. Mm. Mm. Ja,
Ja, men absolut. Och du pratade ju lite där kring bränsle. Man vet inte hur bränslesammansättningen ser ut. Men jag tänker också på, vi har ju till exempel Mälarenergi som har block 6 och 7. De är ju relativt nya och där måste ni väl ändå ha en beräknad livstid som sträcker sig över 2045. Och tillstånden är väl också, ni körde RT till exempel och det är ju tillstånd för att köra det. Men jag tänker sen i framtiden så vet man ju inte vad som händer. Vi har ju Söder Energi här som eventuellt kommer att byta ut någon panna där. Och att man i framtiden kanske till exempel kör, alltså att man producerar någon form av bränsle som du sa. Och sen så får man biprodukter som el och värme. Men där kan man också titta på, där kommer ju andra tekniker in också. Alltså där kanske det blir de här alltså oxyfueler och de andra teknikerna är mer relevanta än vad de är kring de här anläggningarna som vi har befintliga. Ja, nej men jag håller med. Och här är ju, alla de här studierna tittar ju att nyttja befintliga anläggningar. Ja. Det finns inga studier som tittar på, okej, vi ska bygga en ny anläggning för liksom CCS. Och gör man det, då finns det ju många andra tekniker som kan vara mer kostnadseffektiva. Men just för att sätta till infångning, då är det ju det här pulse combustion capture som absolut gäller. Och sen hela systemperspektivet, och det har vi ju varit inne i även på lunchen när vi diskuterar. Det är ju svårt att inte att undvika vätgasproduktions frågeställningar och sen kring elen och liksom effekt. Men har vi några frågor från publiken? Inga alls. Men gud. Jo, där. Tack gode gud. Vad åt ni till fika? Först vill jag tacka för en jättebra presentation. Det var väldigt intressant att höra dig berätta om det här. Två saker bara. Och den ena tänker jag tillståndsprocessen. Jag blev väldigt glad att du hade den som punkt nummer ett. Jag kommer från Skåne som ni kanske hör, det kan jag inte dölja. Det här känner vi en utmaning, inte bara inom den här delen, utan vi kan prata om havsbaserad vindkraft eller andra delar som handlar om energi. Och jag vet ju också att det finns tre generaldirektörer som jobbar tätt tillsammans. Och det är bland annat Energimyndigheten, Svensk Kraftnät och Havs- och Vattenmyndigheten kring just de här frågorna. Och jag skulle bara vilja göra ett litet medskick till Energimyndigheten. Att glöm inte tillståndsprocessen just i det här. Och utifrån Havs- och myndighetens vattenförvaltning. Den är så otydlig. Det finns tre instanser. Det finns länsstyrelsen och sen har vi fem stycken som ni vet länsstyrelser som har ett regionalt ansvar och sen har vi Havs- och vattenmyndigheten. Alla de här tre kan komma till olika slutsatser. Det är ett problem. Och det här behöver man lobba inåt i regeringskansliet att vi kan inte ha den här otydligheten mellan tre instanser. Mm. För det här kommer till att ta tid, inte bara inom denna frågan, utan inom energipolitiken överhuvudtaget. Mm. Så det är bara ett medskick. Och sen så nummer två, det handlar om taxonomin och utsläppsrätter och lagstiftningsförändringar. Det tror jag vi behöver jobba med parallellt, för där ser vi också att vi behöver få till någon typ av förändring. Och det vet vi också att det är de långa ledtiderna. Och det tar väldigt mycket längre tid och det är till och med på EU-nivå. Men jag tror det är bra om Sverige också kan ha en egen tanke och ligga lite i framkant kring de här frågorna. Men tusen tack för en bra dragning. Tack. Mm, tack. Ja, det är väldigt mycket som sker både nationellt och internationellt, särskilt på EU-nivå också. Du nämnde taxonomi, men sen har vi ju de här hållbara kolcykler, våra certifikaten som måste på plats. Så absolut, det är många delar där vi behöver Energimyndighetens hjälp och nationellt centrum och regeringen. Var det något annat då du såg liksom prismässigt? Ja, men om man såg den här grafen så var det ju ganska stora skillnader, om man vill säga. Och det kanske inte var, jag tyckte inte det var så förvånande om man sett till att man kan använda en anläggning bara liksom i storleksordningen 1000 timmar per år, så det är inte så konstigt att det inte betalar sig, så att säga, fånga in den. Mycket var ju egentligen liksom, på den biten så tyckte jag det var i den storleksordning jag förväntade mig. Men sen så är det ju tydligt att fokuset låg på, så att säga, infångning och liksom transport och titta på det, men vad man faktiskt kommer betala för liksom slutliga lagringen, det vi hörde ju då 300 till 500 kronor per ton, men
Det är många osäkerheter där kopplat till det, så ja, spannet kan ju variera en hel del faktiskt. Mm. Ja, verkligen. Och i Sverige så kan vi ju avskilja, vi har ju en potential till 30 miljoner ton biogena utsläpp som vi kan avskilja och lagra. Och jag hoppas ju på att vi ser både små, medelstora och stora liksom, CCS-anläggningar, bio-CCS-anläggningar. Men man kan väl tänka också att de små anläggningarna, det kan väl också bli liksom containerlösningar kanske, eller man bygger liksom legolösningar. Jag kommer ihåg på Mälarenergin hade sådana byggklossar i betong, stora legobitar. Mm. Ja, och det, men där kan man väl säga så att jag tycker det finns ju, det är viktigt att det, saker blir i rätt ordning. Att, som vi ser så finns det ju, det blir ju väldigt olika förutsättningar för olika utsläppare att faktiskt fånga in koldioxiden. Och få till bukt den, liksom starta den här processen, så kan det ju vara så att okej, då kanske man skulle kunna motivera att men då borde man gå först med stora anläggningar där det potential har goda möjligheter att få låg kostnad för att liksom få igång det här. Men å andra sidan så vill man ju inte missa andra aktörer som kanske på sikt kan fånga in koldioxiden och liksom vara kostnadsmässigt försvar på längre sikt. Så det tycker jag är en lite svår balans. Och man vill ju, man förstår ju också om man bygger upp det här med infrastrukturen att det behöver ju till liksom volymer liksom totalt sett att fler aktörer är med för att få ner kostnaden på längre sikt. Så. Precis, och för om andra ska starta så behöver de logistik och mellanlagring. Ja, alltså det är härligt det här. Men vad vill du se nästa gång nu, om du gör en sån här sammanställning igen? Vilka fler rapporter vill du se? Eller vad ska man satsa på mer eller belysa mer eller utreda mer? Ja, men jag tror alltså, lite av det som man kände när man läser de här rapporterna är ju att man märker hur snabbt utvecklingen går. För bara liksom De rapporterna som publicerades 2020, liksom, då ser man ju att det har hänt en del sen dess redan nu. Liksom för då nämner man liksom att ja, men det här med Londonprotokollet ska liksom till och så. Och det har ju liksom ratificerats och fixat. Ja. Så jag menar, mycket av det, man märker ju att det händer väldigt mycket. Och där känner man väl ett behov av att kontinuerligt så att säga hålla sig up to date inom det här. Och sen så nämnde jag ju även det här med att det finns ju andra branscher som också är viktiga att få med på tåget här. Och som har stora biogena utsläpp. Så det ser jag som viktigt då också. Toppen. Nu har vi fikapaus i 10 minuter, så det blir en kortis. Var det någon som sa något? Nej, jag tyckte det var någon som avbröt mig. Jag vill säga, va? Eller det var någon som kanske reste sig direkt. En kort fikapaus, 10 minuter. Sen så kör vi en panel här uppe, det sista. Och sen så blir det mingel efteråt. Men 10 minuter, nu kan ni bara bubbla igen. Bubbla. Men nu kör vi igång lite här. Ni ser att vi har 2 nya gäster på scenen. Får gärna presentera er. Erik, vi börjar med dig. Erik Thalén från Stockholm Exergi och är ansvarig för forskningsdelen inom vårt bio-CCS-program. Eller egentligen hela vårt CDR-program. Då inkluderas biokol och ask design också för att få skogen att växa bättre. Mm. Kul. Ann-Sofie Lindqvist från Öresundskraft. Jag jobbar som projektledare och är projektledare då för vår genomförbarhetsstudie som pågår just nu, genomförbarhetsstudie CCS, och även för vårt kommande pilottest här på vår avfallsförbränningsanläggning. HPCS-anläggning ska vi köra nu i höst. Så, de två har vi igång här. Kul! Man blir ju väldigt nyfiken när det gäller teknik, eller hur? Och fråga ännu mer frågor. Men det vi ska prata om det lite kring Industriklivet. Alltså, hur har ni tyckt att det har varit att söka stöd och genomföra ett projekt inom Industriklivet? Har det varit lätt? Ja, vi har ju sökt 3 gånger och fått stöd 3 gånger. Först för en pilotanläggning, som alltså en utredning. För att ta ungefär 4% av våra rökgaser och göra en pilotanläggning av det. Och syftet med det var ju om man skulle känna en osäkerhet för tekniken och göra något halvstort innan man bygger en fullskala. Nu har ju vi kört den här tekniken in-house i 40 år sedan tidigare. Där jag var platschef tidigare på Gasverket från 1971 till 2011. Så att vi kände oss rätt komfortabla med tekniken ändå. Så att den skippade vi sen, men utredningen är gjord. Och, men sen har vi sökt och fått stöd 2 gånger för en forskningsanläggning. Så första gången var 2019, då den stod klar i december.
9 december, därför heter den Anna. Och andra gången var 2021 när vi byggde ut den, eller stödet fick vi 2020 då. Och nu heter den Stora Anna, anläggningen 30 meter hög. Och då fick vi stöd en andra gång för samma anläggning, fast den blev oerhört mycket mera, ja, vi kan göra mycket mer som Victor sa, vi kan syntetisera rökgas, vi har 8 gånger högre kvalitet mätdata. Vi byggde ut en fantastisk, för i början var det proof of concept, vi ville visa att det funkar. Men nu gör vi utvärderingstester och alltså evalueringar och optimeringar, fine-tuner. Så nu håller vi verkligen på att designa en fullskalanläggning med hjälp av data härifrån, från vår forskningsanläggning. Så det funkar bra med forskningshandläggaren här. Ja, det gör det. Ja, men det är toppen. Och ni, hur upplever ni det på Öresundskraft? Ja, men vi har ju då ansökt 2 gånger från, om medel från Industriklivet. Dels för en genomförbarhetsstudie där vi fick ungefär 50% finansierat. Ja, alltså jag tycker väl att det var smidigt. Jag tycker att vi kunde liksom definiera arbetspaket och lägga upp det väldigt fritt. Vilket jag tycker var bra. Man kan anpassa det efter vad man verkligen vill jobba med. Så. Jag kan väl inte säga att vi hade några direkta problem där. Det var lätt att få... Ja. Alltså, jag tycker att man hade en tillgänglighet på Energimyndigheten också. Vi kunde få svar på frågor. Så där. Sen skulle vi då ansöka om att testa en pilotanläggning. Då, där vi faktiskt hyr en anläggning. Och det var också lite så här... frågor, kan vi göra så? Är det okej att hyra från en annan kommersiell part? Så där hade vi också bra samtal och fick lite vägledning och hjälp. Och så. Sen kunde jag ju önska att man kunde få mer än 25% där, men det kanske inte är något som vi ska ta. Ja, inget som handläggarna kan påverka direkt. Så. Nej, men du nämnde ju 25% innan också. Ja, det är ju den typiska det är liksom maxbeloppet då från statsstödsreglerna då, som det är ju EU-reglerna då. Men sen kan det ju under vissa förutsättningar finnas möjlighet att plussa på just för små och medelstora företag till exempel. Men annars så är det ju det där vi har att förhålla oss till. Men det är ju lite... kan ju vara lite kämpigt, men det är ju speciellt kanske för det här området också, med, om man får säga, marknadsdrivkrafterna kanske inte riktigt är på plats på det sättet. Men annars är det ju meningen att ju närmare implementering man kommer, desto mer förväntas ju vara företags eller privat kapital helt enkelt, och inte att det är statliga pengar som ska liksom driva den sista fasen precis. Men vi ska ju bidra med liksom just det här riskavlyftet då. Mm. Mm. Vi är huvudman i 3 ansökningar. Sen är vi med som industripartner på rena forskningsprojekt också. Tillsammans med KTH primärt. Mm. Så vi har varit med på ännu fler ansökningar. Så. Mm. Ja, just det. Det har ju vi också. Vi har ju dels ett kluster då med infrastruktur i Sydsverige. Där vi också är med. Mm. Min kollega Maria främst. Mm. Precis. Mm. Har ni några svårigheter som ni har stött på då? Under projektets gång? Nej, vad bra, då är inga svårigheter. Menar du nu med förfarandet? Ni håller ju båda på med liksom, piloter nu, men innan förstudie etc. Det ni har sökt stöd hos Energimyndigheten, liksom, har det varit några svårigheter? Ja, det är väl mer det som vi har tagit upp tidigare, att vi har väldigt stora utmaningar med infrastruktur och samordning. Hur ska vi få allt detta att fungera? Tillståndsprocessen som kommer och så. Men just vår genomförbarhetsstudie, det tycker jag väl ändå flyter på bra. Vi kanske har kommit igång lite senare än planerat, så, men det har ju också fungerat bra med rapportering mot Energimyndigheten och... Så inte svårigheter på det sättet. Det är mer när man sen ser på nästa steg som man kanske ser alla svårigheter. Ja. Nästa steg, det Victor sammanfattade, det är det som kommer bli svårigheterna. Ja, jag tänkte lite mer om det. Ja. Nej, men det som jag är lite nyfiken på, jag kan inte hålla mig istället. Men vad kände ni under tiden att det här skulle vi veta från början när ni liksom börjar projekten?
Mm. Var det någonting som ni kom på att oj, ja, ni skulle lagt mer liksom, en fas vid liksom, logistik eller vad, liksom, och titta mer på det här? Eller vad är det framförallt som kommit under tiden? Ja, men det kan man väl säga på vår genomförbarhetsstudie kanske att, att vi kanske skulle lagt större del av budgeten på infrastruktur och den delen. Eller snarare att vi kanske underskattade det arbetet från vår sida. Det är absolut. Vi tänkte ju nog att både avskiljningsdelen och affärsmodellen på något sätt skulle vara de absolut största. Men infrastrukturkedjan har ju på något sätt, för oss i alla fall, vuxit i omfång och ja, kanske också vuxit i liksom vilka delar som vi faktiskt måste ansvara för. Så det är inte så lätt för oss att hitta någon hamnpartner till exempel i Helsingborg, utan då får vi vända oss länge bort. Ska vi skeppa ut från Helsingborg så kommer vi själva få sköta det i egen regi då. Och det är rätt stora utmaningar. Där hade vi kanske önskat oss en annan part som gick in och tog den. Mm. Ja, vi sa ju från början ganska kaxigt eller lättvindigt att det är ju tre delar. Det är marknad, det är juridik och så är det teknik. Och juridiken, den ser vi en välvilja. Och det ser vi ju verkligen, det Viktor presenterade här. Mm. Tekniken, ja, men den finns ju redan, den är robust. Och så här, men marknaden är svår. Men sen när man börjar jobba mycket med tekniken som vi gör, då blir jag lite mer ödmjuk efter ett tag. För den är, och så här, svårigheter, det är rätt kul med svårigheter, för att det är bra att ha gjort svårigheterna och klara av dem på ett pilotstadium innan man bygger en fullskalanläggning. Så ibland träffar jag någon i matsalen och säger att hela anläggningen är solid state, liksom alla rör är helt insatta. Så det är perfekt, det här var bästa dagen i forskningsprogrammet hittills. Tänk om jag hade gjort det här i fullskalanläggningen. Så att det är fantastiskt. Vi skaffar oss jättemycket drifterfarenhet och kemierfarenhet och ja, möjligheter som vi inte såg från början att vi kan. Liksom hur vi kombinerar fysiken och kemin som vi faktiskt inte hade funderat på från början. Ja, men har inte du stått där också och liksom blandat egna absorbenter? Du liksom går ner längre och längre ner på TRL-skalan. Ja, så varenda möte under hela vintern och våren har jag varit klädd i mask och den är inte för coronan, om man säger så. Nej. Kemi, fysik och biologi brukar jag säga. Vi jobbar inte med enzymer, men vi är med i projekt där man tittar även på enzymer. Så man börjar komma in lite på biologi till och med. Man har inte blandat lite med enzymer? Nej, inte jag. Men ni? Jaha, ja. Jobbar med enzymer inne i kroppen. Mm. Karbonhydras. Mm. Gör samma. Det här är biomimetik vi håller på med. Mm. Men kroppens. Samma funktion? Ja, det är faktiskt det. Mm. CO2 plus vatten blir ju vätekarbonat. Så. Mm. Ja. Ja, men det är bra. Har vi några frågor från publiken nu här? Eller liksom? Har inte ni några frågor här till era? Du hade en, Viktor, i alla fall. Mm. Mm. Kommer nog fler. Det kommer något? Fler. Ja, men. Nej, men vi kör vidare. Ni har ju pratat lite om vad ni önskade innan ni startade ert projekt. Men vilka lärdomar tar ni med er till nästa steg? Förutom den här superingenjörsbiten som man gärna liksom djupdyker i. Det är ju det mest intressanta. Alltså logistik och lagring, det är inte lika intressant. Men vad tar ni med er till nästa steg? Ja, men, är det viktigt med pilotanläggning? Liksom? Alltså, testa, ja. Behöver man det? Kan vi inte bara köra på en fullskalig direkt? Liksom? Även om det sätter igen eller sintrar? Mm. Ja, men vi har nog sett det som att vi har ett stort värde att köra en pilot. Och nu har vi valt att testa HPC. Men vi tror egentligen att vi lär oss mycket om koldioxidavskiljning generellt genom att köra detta. Mm. Så. Så det är väl, det kommer vara ett värde, och det är också kommunikativt att kunna visa upp att titta här vad vi, ja, kommer att titta på anläggningen, och det är väldigt stort intresse. Så det är bra, för jag tror att vi kommer behöva intresset både från ja, men staden och våra ägare och så, men också från allmänheten, att vi ska kunna visa upp projektet och att det här är någonting som
kommer att gå att genomföra. Vi kommer behöva acceptans från allmänheten om vi ska få till stånd de här infrastrukturprojekten i, ja, dels lokalt i Helsingborg men också resten av, ja, kedjan. Så. Det tror jag. Jag tror att det är superviktigt om jag tar samma fråga. Mm. Jag tror det var franska energi- och miljöministern som sa att hon var inne i världens kändaste container. Och det skapar jättestort engagemang internt i företaget också. Vi genomförde ett sånt här projekt på en fossil panna för 15 år sedan. Och då var det hermetiskt tillslutet runt pannan och med koldioxidinfångningen. Och vi, alltså personalen fick inte ens titta in för allting var hemligt och så. Det blev nästan en kontraproduktivt. Mm. Att, vad är det för någonting som de håller på med där? Så nu är det vår egen personal som står på kemilabbet håller på. Det är vår egen personal som testar. Vi leder projektet. Vi har beställningskompetensen som vi bygger. Och engagemanget. Och samhället runt omkring. Och jag tror heller inte att vi lika lätt hade fått EU Innovation Fund-bidraget utan en pilotanläggning. Vi visar att vi vet vad vi håller på med och vi har kontroll på vad vi håller på med och vi menar allvar. Mm. Ja, verkligen. Men det är väl marknadsbiten där också. Det var väl också viktigt att ingå i EUs innovationsfond och hur ni skulle kunna finansiera en sån. Ja, måste visa att vi kan stå på egna ben efter 10 år skulle jag säga. Så det är en viktig lärdom till de andra. Skulle du säga något, Klara? Ja, nej, men det är väl mer en så här reflektion nu. Att vi har ju haft, jag menar, det har ju pågått många just genomförbarhetsstudier och de här förstudierna. Så klart att man kan tänka, vad är nästa steg för och hur ser behoven ut? Och nu har det ju varit på många håll ute i landet som det görs. Men sen måste man ju också komma vidare med mer, vad är den mer detaljerade förutsättningarna på respektive plats och just de här, hur hittar man vidare i de här nya, om man säger, samarbetena och samverkansformerna. Och det är såklart vi, både om det handlar om att det finns ett behov av stöd från Industriklivet eller jag tänkte på med Nationellt centrum och sådär, om det handlar om vilken typ av forum, eller nu ordnade vi det här idag till exempel, men för oss är det ju viktigt att få lite inspel till myndigheten förstås, vad är det vi kan göra för att liksom bidra ännu mer, och nu vet ni mer om stödmöjligheterna framåt också, men det är ju många olika typer av saker som vi kan stötta med på något sätt, det som kan behövas. Det som är kvar, alltså, det är jätteviktigt hur man handlar med carbon removal certificates i enlighet med Parisavtalet artikel 6. Den är ju super, alltså matten kan ju inte vara svår. Det är ju plus och minus matte. Men ändå, man måste bestämma sig och sätta ner foten hur man ska räkna på det. Så den är ju helt avgörande så man inte dubbelräknar. Den är ju viktig. Och det gäller både nationellt och EU, liksom, absolut, globalt, liksom, att det inte bara är något som... När vi tittar på marknad så tittar vi på hela världen. Absolut, inte bara i Europa. Ja, och det är en viktig bit. Jag tänkte på det du också sa innan, Ann-Sofie, kring kommunikation och det här att få acceptans, att man inte gör samma misstag som man gjorde innan, även fast det var fossilt. Liksom. Det var ju mycket, jag jobbade på Vattenfall då 2008, men det bara tog slut kring det här. Och vi pratade om att kanske nästa gång kan man involvera också kommunikation i den här biten. Liksom. För det är ju många här som har pratat med många intressenter. Ni har ju Astra och Scania nära er, förutom hamnen. Alltså Söder Energi till exempel. Man behöver ju ha liksom, alltså olika styrelser, politiker och allt det här för att underlätta också tillståndsbiten längre fram. Så de delarna är väl också jätteviktiga. Hur har ni jobbat med kommunikationer? Alltså jag vet ju att Helsingborgs stad, de har ju som mål att bli klimatpositiva efter 2030. Så det går ju i linje med stadens mål också, det här projektet. Och Stockholms stad är ju samma. Ja, det är ju, vår hälftenägare, ja, såklart. Så att vi jobbar ju tillsammans. Men sen är det, kan man få ihop oss där vi bör samarbeta som... Västerås pratar Mälar Energi om de här hubbarna med transport och lager, så är det att hitta skalfördelar där är jätteviktigt. Mm. Vi kan inte åka med jättestora båtar genom Stockholms skärgård till exempel. Vi måste ut till någon större hubb någonstans eller ner till Nynäshamn eller någonting sånt där. Mm.
Men jag kan inte undgå att tänka på det här. Du nämnde det här med Vattenfall och antar jag det handlar om svartsepumpar. Mm. Mm. Och i det fallet hade man inte kommunicerat med de lokala invånare då som skulle ha den här koldioxiden under sig. Vilket kan låta lite läskigt, men om man inte har liksom kunskap om det. Och sen när vi pratade vindkraft innan, då var det ju liksom alla vill ha vindkraft, men ingen vill ha det i sin kommun. Så ja, då kanske man behöver kommunicera med kommunen och se hur kan man lösa det här för. Men finns det någonting som vi kanske har missat när det kommer till CCS som är liksom i dagens klimat? För det känns ju som att det finns en samsyn nu kring att ja. Det ska hända. Men finns det något som vi kan ha missat? Ja, största utmaningen i miljötillståndet är mellanlagret för oss. Alltså i hamnen innan det pumpas in på båten så ska det lagras. Och det är nytt att lagra så här mycket CO2 i flytande form. Mm. Och blir det ett giljotinbrott på en ledning precis framme vid kryotanken, då är vi ganska nära där människor bor och tunnelbanan, vägar och sånt där. Så det är den största, och det håller vi på med just nu då. Den ser jag som den allra största. Sen har man några mindre problem som katalysatorerna är inte helt hälsovänliga och transport genom skärgården skulle kunna vara någonting. Men folkopinions... Det var ju trevligt att se Växjö här. Då. Jag trodde det fanns mer än 1% klimatförnekare, men det fanns inte. De bor inte i Växjö. Ja, de bor inte i Växjö. Ja, men jag tänker nog också att transporten av koldioxid genom våran stad, då, om vi ska ner till Helsingborg hamn, kommer också vara en stor fråga. Där vi måste bädda för att få det här att vara okej. Okay. Men sen tittar vi just nu också på, vi har inte valt teknik, även om vi ska köra en HPC-pilot så har vi inte släppt spåret med amin. Och där är utsläppen också en väldigt viktig del. Vi håller på att göra spridningsberäkningar just för vår anläggning och så vi känner väl lite oro för tillståndsprocessen där. Mm. Hur, vilka regelverk och referenshalter och så vidare ska vi titta på. Det finns liksom inga... Ja, det finns inga andra fall för oss att titta på utom de norska pågående miljöprövningarna. Då. Så det är också en stor utmaning, ser vi. Det kan också bli en sån här fråga som blossar upp, alltså användning av aminer. Hur ser man på det? Mm. Exakt, sen kan det ju ständigt, men någon gång måste man bestämma sig som Västerås. Alltså, ja, men nu är det 2-3 tekniker som gäller nu. Men det är ju jätteläskigt om man bygger fast i någonting. Och sen kommer någonting som att TRL3 då blir en supergrej. Och så står man där med sina miljardinvesteringar. Det är ju läskigt. Så att vi, alltså på examensarbetesnivå så tittar vi på andra tekniker också. Men det är, ja, det är jobbigt att gå först. Det är bra att gå först, men det är jobbigt att gå först. Mm. Det man gör blir innovation, det blir inte för nummer 2, så där har man en fördel. Mm. Men det är risk att man investerar fel. Så det är ju, om man ska prata oro här. Mm. Men kan det finnas en fördel då att olika anläggningar investerar i olika tekniker då? Liksom att alla inte går på samma spår då? Jag är jättenoga med att säga att det finns ingen teknik som är bäst, och det finns inte någon teknik som är bäst ens för Stockholm Exergi. När vi kommer till Högdalen så kan vi mycket väl välja en annan teknik, och vi kommer alltid optimera utifrån lokala förutsättningar. Så vi kommer inte medvetet sprida teknik, det kommer vi inte göra nu. Det var bra. Ändå förvånande. På något sätt. Men det jag tänker nu, vi måste ju avsluta lite optimistiskt. Nu har vi pratat om problem och allt möjligt här. Det orkar vi inte. Nu ska vi ändå satsa på att Sverige ska bli klimatpositiv 2045. EU efter 2050. Vi har pilotanläggningar och fullskalig anläggning på gång. Är det någonting liksom framåt nu som vi kan avsluta med positivt där? Eller hur? Kom igen nu, Victor. Men vi är på rätt väg. Ja, eller hur? Och det sa du ju. Det finns ju mycket, alltså det finns en allmän positivism kring att det här ska hända nu. Och vi, inte bara liksom från, alltså vi har ju krav på oss från allmänhet att det behöver ju hända saker. Ja, det har vi absolut. Och det finns ju möjligheter. Alltså tekniken finns där, och det handlar ju om att få alla bitar på plats i hela värdekedjan. Så det finns ju möjlighet för positivism även framåt såklart. Ja, och jag var i Finland och pratade förra veckan, och de bara, åh Sverige, ni håller ju på med så många projekt och är liksom superinspirerade. Så vi är ju också förebilder här, det får man inte heller glömma.
Nej, men jag tänkte lite så här att det var, jag själv började ju på Energimyndigheten 2014. Ja, då flyttade jag faktiskt från Växjö, men då var det ju väldigt, det var ju en helt annan typ av diskussion då, och jag tänker just kring CCS och som, på det sättet tänker jag själv att jag har i alla fall upplevt att det har gått oerhört fort nu och liksom att det pågår så mycket aktivitet nu, och då är det väl det här och kunna hålla i det här momentumet vi ändå, och vi bygger väldigt mycket kompetens nu allihopa här då i rummet och många fler ute hos er, tänker jag framförallt, och alla ni som driver de här arbetena. Så att hoppas hålla i den kraften nu då framåt. Det är väl det man tänker att det är. Ja, och komma fram. Ja. Absolut, och involvera. Jag tänker era projekt också, liksom involvera andra, alltså ingenjörer, liksom få det här att växa nu, den här nya industrin. Ja, men det är toppen. Jättetack panelen här. Och sen så ska jag lämna över ordet till dig. Ja, det ska jag fortsätta. Avslutande ord här. Ja, nej, men jag hoppas ju mest, om man säger från Energimyndighetens sida, vill jag ju tacka för att ni kom hit. Och sen tycker vi ju att det är jättespännande arbete som ni driver runt om då. Och hoppas att liksom de här aktörs, liksom alla de här konstellationerna framförallt, och kanske att det här att kunna bygga vidare kontakterna framåt, och att vi gärna vill ha inspel till oss om vad kan vi bidra med mer. Sen vet vi att det är stora pusselbitar som behöver falla på plats, och de jobbar vi med. Men så hoppas på att ni kommer fram och fortsätter mingla med oss en stund till här, och så avslutar vi den här dagen och hoppas på fortsatt kontakt då. Tack! Tack!